Hej streamen! Hej! Ni ska få se vad vilket roligt fönster jag har. Ska vi se, display capture. Där, det där är vad jag ser just nu. Det är jätteskoj. Så jag spelar mobilspel. Jag har barn som låter ibland. Som låter ibland. Som låter ibland. Min kom måste igen. Min röv måste ha varit en jazzmusiker i förra liv. För jävla vilka saxofonsol kan ge. Kom igen. Oh, nej, nej, dö inte. Dö inte. Hej Jocke. Välkommen. Hej Jocke. Hej alla. Hej alla. Alla. Jocke tycker du bäst om det. Alla. Alla. Oh, jag är inne. Nej, fan. Jag är snart klar. Helvete. Lugna ner er. Kom igen, kom igen. Det är väl blodmånes. Hej Bubben! Hej Bubben! Bubben! Det är väl blodmånsbasbygget som är på agendan i datastreamen, va? Yes. 3000%. Jag kommer ragequit om jag dör nu på den här. Alltså på mitt mobilspel. Hej Lina! Hej Lina! Kom igen, kom igen. Åh, oh. Han har 10% kvar. Ut och rastar klamydia-pinnen. Det är ju Andreas små bumbibjörnar. Tack så mycket. Vad hette han som styrde över bumbibjörnar? Smurfarna hade ju han, Gandor, Gandalf. Ja, men really. 0,1%. Ja, dog det. Nej, inte än. Är Gimli Mr. Potato denna söndag? Haha. Oh, vadå Mr. Potato? Nej, Gimli Mr. Potato alla gånger. Jag vill inte ha potato idag. Menar du att han renderar dåligt? min stream fungerar alldeles utmärkt. Inget fel på den. Det är bara att jag står väldigt still för att jag spelar mitt mobilspel. Herregud vad dåligt. Jag skulle precis säga, varför går jag så jävla långsamt? Det springer så långsamt. Inte att jag duckar. Kom igen, kom igen. Sista attacken nu, sista attacken nu. Alltså han dog väldigt många gånger där, Lina. Oh, han är död. Fuck yes. Ja, jag dog många gånger. Nu släpper vi det. Jag dog en gång. Jag dog två gånger. Ja, men du har inte ens spelat Phasmo. Nej, det har jag inte. Ja, och jag älskar fortfarande att de här dörrarna låter som katter. Sweet. Eller som byborna i Minecraft, de tog ett helium. Ja, och shit. Thank you, boy. Du var den bästa. Kom hit då. Vart fan var det jag hade workbenchen där? Har vi en workbench nu? What? Ja, det finns en i krokarna. What? Då får ingen berätta för mig. Vi är också tydligen knatte, fnatte och chatte. Vi är, det är väl kärt på många namn, gissar jag på. jag sprang åt det här hållet och så hittade jag ju... Jag får mig hitta en sån här stor liten... Kom till vänster, Micke. Ja, och ni får ju... Det är lite zombies att göra. Varför ska jag gå till vänster förresten? Att det är en construction site här. Ja, men jag får mig hitta en till här på högersidan också. Så dina barn kan du gå och styra med och säga åt dem vart de ska göra så, men inte mig. Jag har fri vilja. Ja, det var mest att det här är som en björn i botten på. Okay. Ja, nej, men jag såg en annan här bort också. Här, så ja, just det. Jag kanske ska gå i men har ingen vapen? Då... Jag har min klamydia-pinne. Så, jag skickar in mig själv. Klamydia-pinne. Hela en halvan och en och halv. Vem är en och halv då? Oh, en workbench! En trasig, ja. Ah. Läser vi innan vi blir exalterade. Kan vi inte laga den? Nej. Varför? Because reasons. Här borta var det. Här borta finns det en i det här huset. Jag kommer. Vart är du? Inte workbench, utan... Fortfarande bara jag och Gimli som är i party, liksom. Ja, precis. Jaha. Ja, men då prioriterar vi dig istället för att överleva här. Så det hjälper väl till ganska bra så att man ser varandra när man försöker överleva. Jaha, den var uppblåst. Så.
You stupid. Jag är inte upplocked. Jag är inte dum i huvudet. Ja, Magnus, hur fick klamydapinnen namnet? Det är ju australiensan. Som hur fan kom du dit så fort? Alltså. Ja, han, jävla farjävel. Han kallade den brinnande klubban för klamydiapinnen. Aha. Hur kom du upp så där jävla fort? Vart gick du? Oh, jag missat på väg. Oops. Ni som tittar på min stream såg inte den dåliga siktningen. Men, kom hit med dig. Såg inte den dåliga vadå? Ingenting. Aha, här kan man hoppa. Fan vad nice. Det är lite småcoolt. Har du aggra hela grannskapet också så? Ja men typ. Ja men det är klart, man måste ju säga åt grannar att man bor där. Vart är workbenchen? Ja men det är ingen workbench här inne säger jag. Det är sten. Jag vill ha en workbench. Wow, wow, wow. Vad är det med humöret, Magnus? Det är ett spel. Han lyssnar ju inte. Hakuna Matata. Ja, men du har ju barn. Du skulle ju veta om att ingen lyssnar på vad du säger. I tid att du förstår det. Precis. Tysta grejen. I know. Men nu har väl Mr. Mäster här sett till att jag blir rövknullad duktigt. Nej då, det blir det inte. Bara halv. Bara håller i klamydia kvinnor, ser du inte. Vad gjorde, hur många drog du hit nu då? 32 stycken. Typ. Jag vet inte, en tyckte jag sett någonstans här. Lättstött som vanligt, brorsan. Han är alltid lättstött. Ja, vi ska se han på jobbet, herregud. Ja, precis. Det är ingen jävla zombie här. Jo, det är någon inne där som du har väckt. Nej, jag har inte väckt. Ja, titta här kommer han. Rob zombie är det. Så har han död. Jag får springa in och äta, jag är nog hangry. Ja, det kan inte vara så. Jag har precis ätit en halv pizza, så det är chill för mig. Ja, jag pratar om in-game. Aha. Det är karaktären som är arg. Jaha. Jaha, och då går du ut över. Ja, okej, okay, så allting säger Steam-grejen där blir ute där, alltså. Jajamän. Ja, jag vill ha en workbench. Okej, okay, säg åt mig, vad ska jag samla nu? Vad behöver vi? Sten. Sten. Hur får vi sten? Shit, load med sten. Massa sten. Sten och lera. Sten. Vad är det här? Det här är cement, va? Det var cement där, ja. Här har vi sten. Jag kan hugga lite sten, ja. Hugga, ska vi ha mat? Sten, sten, sten. Massa sten. Mat, massa mat. Massor utan mat. Ja, jag var nere på typ sten. Under 10%. Sten, sten, sten. Det där är trä det. Ja, vi kanske behöver trä också. Ja, vi behöver verkligen allt. Ja. Så sätter man. Kan vi inte bara hugga ner hus och få sten? Inte vårat hus då? Nej, men huset bredvid. Vårat hus. Ja, fast ju mer man slår på träden så går man ju upp hela tiden. Då kanske man får mer. Och vanligtvis så tror jag att man brukar göra så när man säger vi bygger ett nytt hus, så tror att man går över till grannen och tar ner deras vägg. Jag kan kolla vad som händer om man googlar på klamydiapinne på Wish. Ska vi se. Undrar man kan beställa klamydiapinne på Wish, ja precis. Vad som dyker upp och söker upp den har. Ska vi se. Wish, det är inte Volt. Det är beställd man mat. Välkommen tillbaka Robin, vi har inte sett dig på 300 år, ja jag vet. Jag jobbar efter klamydia. Klamydia. Eller är det Mr. Sampify? Är det han som är klamydia-pinnen i Göteborg? Från hela Car Shark Antenna fick jag upp. Okej. Mm. Så jag kom med i smeten. Yes. För att klamydia kom upp. Yes. Och i smeten dessutom, det var det rätt ordvalde. Ja, du. Klabbesmeten. Här fick vi. Car Shark Antenna. Från Sennheiser. Sennheiser. Ja, det var han som sålde det. På Wish. På Wish. Och då kan privatpersoner sälja saker. Ja, det är något företag säkert. Företag, ja. Oj, då dricker vi rom och cola. Fy fan vad gött det.
Nice. Jag får ta lite paus på det, för jag fördrycker lite grann på det, tror jag. Nej, jag kan aldrig fördrycka mig på dem. Hur fan vad gött det är. Jag ska komma ihåg att du har sagt det. Att man aldrig kan fördrycka sig på romkola. Ja. Jep. Vi ska bara säga åt Sandro och Jorolin grogg till det där, så. Nej, det gör vi aldrig igen. Na. Så kul ska vi inte ha det. Det är med att det är nog den tillfället då du kan, faktiskt kan bli trött på romkola. Ja, som sagt, de blåa säckarna är ju högsta prio, och även de cementen. Jag har ingen spade. Spade. Nej, shovel heter det kanske. Spade. Ja, spade. Käften! Oj, nej, the spade place! And the sharks! Tyst! Sluta mobba mig! Jag mobbar inte. Vi bara... konstatera fatta. Och klara av språket. Men du kan ju gärna ta egna högar och inte komma ta sista på min hög. Tänk om jag vill det då. Hur många gånger tror du den kommer dö när den sjunde natten kommer? Ja, du. Hur många gånger kan man dö på en natt? Hur många... Jag tror jag bara dog en gång senast. Faktiskt. Ja, det är faktiskt lite lättare den här gången. Ja, men vi har typ... Inte jättemarginal, men... ingenting. Vi har inga... Har vi någon vapen? Har vi någon... Ja, då. Ja, vi har det. Okej, bra. Jag har lotat vapen i alla fall. Jag vet inte vad du håller på med när du är ute, men... Ja, jag har varit ute och lotat en massa skit. Oh, vi kan få stå vapen här. Istället, då. Va? Istället för skit. Va? Vadå skit? Vänta, pappa! Du är så rolig. Det är jag. www.gofuckyourself.now. Vad är det här för någonting? Matta? Behöver vi mattan? Ja, vi behöver nog mattan. Jag tar med en mattan också. Ja, hur har alla erans helg varit då, ni som tittar? Har det varit bra eller har det varit samma jävla grej? Alldeles för snabbt borta. Svenska, brukar vara lite temat. Gud vad de bara packar på Gim, stackars Gim. Det ja! Gör vi varje gång. Har inte vetat om den här gången. Det är vi som liksom är, ska vi säga, sporra ja. Arbetshästen. Du beter dig som att det är första gången du kollar på den. Men typ så. Precis. Till och med Gimli känner så. Okej, toaletten får man ingenting av. Den där får man ingenting av. Den får man ingenting av. Om man kan få av toaletten om man använder wrenchen, då kan man få järnrör. Ah, jag vill ha ett järnrör. Börja fan, men jag vet inte om hur mycket man tar wrench då, så. Påminner om en svensk låt. Vadå? Rör och wrench. Järnrör. Man vet aldrig om man behöver ett schysst järnrör. Nej, jag har fingret i ett järnrör. Spenderat pengar, ätit mat. Du lever livet, du. Uff. Lite kalas, betyder det tequila eller betyder det kanelbullar? Två ganska slags kalas. Jag har varit hemma hos mamma och ätit kanelbulle idag, ja. Det var jättegott. Mammas kanelbullar. Alltså, jag försökte säga mammas kanelbullar, men det lät väldigt... väldigt fel, ja. Vänta nu, när är kanelbullens dag? Men vad fan, vem bryr sig? Ja, du ska jobba, du ska jobba 4 oktober. Nej. Nej. Jag börjar 5. Det var inte det jag ville komma till. Synd. Kanelbullens dag är ju bästa dagen på året och jobbpressbyrån. Man är så jävla trött på kanelbullar, så har ni inte. Du inte se en kanelbulle på 300 år efter de gör. Perfekt, då kommer jag in med färskt blod dagen efter kanelbullens dag. Yes. Varför är det ingen som köper kanelbullar idag? Ja du, jag undrar varför. Hacka, hacka, jättekul! Hacka, hacka, jättekul! Jag kunde lika gärna gå och krypa hela tiden här och sätta på mig jävla tomtjubel. Kan väl lika gärna vara en av de skjutvärdena. Jobbar jag inte så spenderar jag pengar. Kalas som i Swedish fika, bullfitta och kaffa. Men det är det som ska göra. Vi ska jobba anledes svets. Vi ska komma hem och känna att gud vad jag är trött. Ska vi spendera för att känna att våra liv ändå gör lite nytta. Och sen kör vi bara repeat på det. Positiva micke.com. Jag känner verkligen det. Det är ju verkligen världens bästa kon liksom som samhället gör på dem.
Om då inte finns folk som verkligen jobbar på ställen och verkligen älskar. De är alltså fruktansvärt avundsjuka på. Men jag gör faktiskt det. Vänta, va? Oj. Nej. Ja, okej. Så nu går du lägger det här. Kan du inte sova nu för du känner att jag vet att jag ska jobba imorgon. Gud vad kul. Ja, men det är bara för att vi jobbar hela nästa vecka. Japp. Yes. Vi jobbar väl imorgon, va? Jajamän. Jag kommer klockan 10:45 ungefär. Jag behöver sticka förbi djuraffären och köpa fabriken igen. Nej, men förbi djuraffären och köpa hundmat och de öppnar klockan 11 och stänger 6. Ja. Så ja, du ser mitt dilemma liksom. Ja. Ja, vi är i byggnadsplats i alla fall här nu och hugger en jävla massa saker och försöker inte väcka björnen. Ja, just det. Väck inte björnen som sover. Nix. Väcker han den, då är vi ju fucked sen. Nej, vi får mycket läder. Jag måste vara vapenexpert på någonting, för jag håller på hela tiden och får slut på staminor. Hahaha! Hahaha! Magnus, har du för pappaskämten där? Åh! Nej, ingen pappaskämt! Nej, ingen pappaskämt! Men, lite bakterier på den här tallriken. Men, det var inte på grund av fisen. Utan att de kom fram till att personen hade fisit så hårt att det har sprutat hud... Nej, att det hade sprutat hudpartiklar på den. Och de i sin tur hade skapat bakterier. Så nej, du kontaminerar inte rummet med din fis. Du kontaminerar dina kläder om du fiser för hårt med dina hudpartiklar. Du kan även skrämma upp läkare. För det finns ju tydligen när du skär i folk där, så vad är det, mjälten tror jag det är. Om den spricker så avger den en liten doft. Ja. Så där då ska man inte fisa. Så, veckans onödiga fakta. Presenterat av Så, ni kan fisa hur mycket ni vill. Det kommer bara hamna bakterier på era kläder. Jag vet. Jävlar, måste ha tryckt på. Men jag kan göra det ibland. Fan, ibland så slänger man ju vägen som man känner att det här är laddat. Och jag ska se. Och direkt när jag gjort det så blir man såhär, åh, var det bara fisk? Jag ska se om jag hittar originalinlägget. För alltså, det var så bra skrivet. Jag höll på att dö när jag läste det. Jag har en nail gun schematic här, men jag gissar på att det är ingen som har den. Här har vi. He asked a microbiologist friend to conduct a very small study with him, which is a polite way of saying that he was about to get a participant to blast out a fart into a petri dish with and without their pants on, and then see what bacteria developed. The next morning, the petri dish blasted with flatulence from the uncovered anus had sprouted visible lumps of two types of bacteria that are usually found only in the gut and on the skin. Meanwhile, the flatulence that had to make its way through the clothing before getting to the dish had no bacteria that sprouted. Our dedication is that the enteric zone in the second petri dish was caused by the flatus itself, and the splatter ring around it was caused by the sheer velocity of the fart, which blew skin bacteria from the cheeks and blasted it onto the dish. Jag älskar ordet splatter ring. Den tysta splattering all over me. Jag garvar när jag läste det här jävla inlägget. Fy fan vad kul. Och hur fick jag reda på det här, undrar ni? Så... Nej, ja. Nej. Sandra läser väldigt konstiga artiklar på nätet. Jag håller med det som Lina skriver där, att erfarenheten jag haft med tjejer, att man öppnar upp för dem och säger att det är lugnt, du bara fis när du är med mig. Ja. Men man vet det att hör man en fis, hör man en liten prr, då vet man ingen fara. Nej, men hör man bara... Då vet man, spring. Spring så fort du bara kan. Det är nästan värre som, kommer ihåg den gasen de hade i The Rock? The VX gas som smälter ansikten och grejer. Ja, just det. Den kalibern är ungefär på tjejernas fisar. Åh, jävlar! Tomatjuice!
Den ger mycket vatten, den. Vad sa du? Tomatjuice? Ja, 60 vatten ger den. Oj. Ja. Fixa någon som kan göra tomatjuice. Ja, jag måste ju hitta de här jävla speciella grönskorna för att kunna gå upp i level så att jag ska göra mer recept. Men jag har inte det nu. Yes. Jag funderar på att ta den här björnen här och ha någon extra som kanske kan hjälpa mig. Jag håller på att börja med basen här. Ja, jag har en massa sten om du vill ha den. Ska jag testa? Gör flagstone, blockar dem. Ja, visst. Jag ska göra flagstone blockspänder. Oh, det krävs fyra för varje. Du, hade vi en workbench, by the way? Nej, jag vet inte vart den var. Okej, okay. Okay, för annars så kostar det två. Ja, yeah, I know. Okay. Jag kan göra 26 stycken med det jag har. Go eller försöka hitta en workbench? Go. Go. Bort är du då? Bort är du. Jag kommer, jag ska hjälpa dig med björn. Jag har en pilbåge i alla fall. Falskland, det finns inte björn. Du! Varför la jag ut dig för? Ja, skitsamma. Men du, det är en som har varit och lotat den lådan. Det är någon som vet att det inte har funnits björnar här. Jaha. Va? Ja. Det kan vara jag. Ja, för annars hade du märkt det förra streamen om det var en björn eller inte. Om du hade varit här, för då hade du skreken. Ja, men jo, jag såg ju för fan en björn någonstans här i närheten. Jag skrek mot. Vart fan är du? Du ska ju vara här. Nej, det ska vara nere här vid grottan. Vad fan är du? Är du nere i huset här eller? Ja, nere i byggnadsgrejen här. Wow! Jag får sanna upp lite kroppar här bara. Jag kör lite Ted Bundy. Ah, okej. Okay. Ah, här går du. Hej, hej, hej. Hej, hej. Så inne i här grottan här hade du banne med sett en björn. Och då hade du skreket. Ja, om det var en björn. Nu var det inte björn i Darkness Falls, som tur var. Ja, nej, för jag sprang hit också och började loota den här lådan, ja. Bra. Okej. Okay. Då kunde jag släppa lite. Jag har varit lite sådär på tån för detta. Och nu visar att det var skönt att slippa det. Ja, nej. Jag har redan lootat den lådan. Ja, nej. Hade jag sett en björn där inne, då hade jag nog skrikit ganska högt. Så då. Jag ska in och dra med lite saker, så ska jag fortsätta med matlagningen här. Ja, fixa lite mer sten här, för det fanns lite ganska gott om det. Du var bara från vart i helvete var det man gick upp till oss. Tack för förföljelsen igen. Vindiktig Vineo. Thank you for stalking. Thank you. Åh, han hostar mig med 5 viewers också. Hallå, det han gjorde, han följde mig inte. Hej! Vad tysta alla blev. Ja, nej, jag läser här, för jag grunnar på det. Om någon hittar... Om någon skulle hitta... Jukka Fru, som sagt var, säg till. Du är så snäll, tack. Ska vi dra en onödiga faktan igen då, så att alla andra får veta också? Dagens stream presenteras av rövhålsfakta. Presenterad av vårat största rövhål. Mycket nöje. The floor is yours. Det här är inte bara en spelstream. Det är livsstil också. Fakta check också. Vad har jobbar kopp och röd hål? Vad du ser för gaming? Han jobbar också på golf. Va? Han jobbar också på golf, kocken. Och så har han jobbat för Loomis. Jaha. Fan, vad ska vi ha nu då? Är det en golfkund alltså? En kompis till Jocke. Jocke. Jag behöver clay för att göra small stone.
Åh oh shit, liten hård. What? Vänta nu. Va? Vadå? Det är inte mig han pratar om, va? Det är väl hajen han pratar om? Nej. Ja, ja det är gasolfirma. Jo. Ja, det är hajen där. Hajen jobbar på gasolfirma. Vem är då den där? Vem är du? Vad vill du? Vem är du? Vem är jag, levande charlader? Detektiv Nio. Jaha, jag gör radioröst. Ja, men du har tack. Faktiskt en radioröst, det har du. Hej, här har vi Jocke, vår mest klockrena tittare, som är också en fjäskare. Ah, ja. Av dess like. Jocke, ja. Ja, oja. Jocke är världens största fjäskare. Men det är alltså någon som känner igen mig från gasolfirman och har Twitch. Ja. Jag har ingen aning. Du känner igen när jag lämnar gods till dig. Aha. Då är bara frågan, vem? Vem av alla som lämnar gods? Jag får väl citera fina gruppen Lars Figastrio. Vem i helvete är du? Du förstår, man undrar ju. Ja, det är kanske galenskap då, du ser. Jävlar. Nio jobbar på Schenker godsservice. Men han kör aldrig paket till oss. Ja, det finns ju några skänkare, så... Men, kul att du kom hit! Trevligt att råka. Känner du att din hjärnkapacitet går ner lite grann här på IQ, så är det inte... Det är ditt fel i så fall att du tittar på oss idioter där. Hence the name. Stupid sweats. Så känner du det att du går fram till en dörr så att du inte vet hur du ska öppna den, så är det därför. Ja, vårat fel. Förlåt. Ja, men vad fan! Jag gick till ett hus för att hämta vatten, slog igenom massa jävla zombies, plockade upp den hela vatten då. Nej. Ulf känner igen honom, okej? Okay. Det var bajspartiklar och det var liksom... Det var bajspartiklar och gasolfilmer, så jag glömde att hämta upp vatten. Ja, men det gillar jag. Då, är det, då har vi nått ut lite grann. Mm, precis. Ja, vi tar det igen då. Om du fiser på en tallrik så är det inte fisen i sig som skapar bakterier, utan det är hudpartiklar från röven för att du har fisit så hårt. Ja, från tarmen måste det bli, va? Eller är det tarmsystemets hud? Eller är det... Nej, det var hud. Analöppningens hud. Ja, i och för sig, man kanske är lite känsligare där, jag vet inte. Ska ta fram en önskebåt själv. Så du menar alltså det att så som ormar ömsar skinn, så ömsar vi rövskinn om vi fiser för hårt. Yes, precis så. Okej. Okay. Det vi tog med oss ikväll, att vi ömsar rövskinn. Precis. När vi fiser. Ja, just det. När vi fiser, ja. Ingen annan gång. Precis. Det är viktigt att poängtera. Vi ömsar aldrig rövskinn annat än när vi fiser. Ja, det är taget. Men om man gör det här som man gjorde förr, när man kan liksom suga in luft genom röven för att sen fisa ut det, drar man in hudpartiklar också först och sen in igen, eller? Du tappar bort mig, va? Kunde du göra det? Suga upp luft i röven och sen fisa utåt? Nej! Fan, vad kan du göra så evighetsfisning? Nej, det kan jag inte göra. Vad är det här för omens? Man kan göra så. Nej, det kan man inte. Jo! Nej! What? Vad är det för fel på dig? Hur länge har jag känt dig och inte vetat om det? Jag kan suga in luft i röven. Jag kunde suga in. Jag har liksom testat det på många år. Men jag kan ju göra med munnen, man kan göra så här. Ja, ja, ja. Alla kan ju göra så, men inte med röven. Fan. Här har du kocken. 70 flagstone stones. Vad fan, får mig inte känna mig som ett freak. Alla chatten säger att jag ska suga ut luft i röven. Alltså, okej, okay, räck upp en hand. Alla som kan suga in luft med röven. Ska vi se hur många... Och vem, och de som kan det, vem har vågat haft det på sitt CV? Ja, just det. Det är ju ändå det viktigaste. Ja. Rövinsugare är de. Vill ha jobb på Schenker. Suger in luften så han behöver ta säkerhetsbälte på sig, han sitter fast i sätet liksom. Så vid en kropp så spiser. Ja, Jocke säger det bara för att blidka dig. Det enda anledningen till att han gör det. Han är på min sida, shut up. Nej. What? Det är bra, Jocke, du och jag. Nu får ni förklara, hur gör man? Ja, men du suger in. Men hur? Varför jävla...
Vad fan? Det är några år sedan. Är det killarnas motsvarighet till musprutt? Ja, det blir musladdning blir det. Jag fick inte gå ut. Ja, såklart. Vad tänker jag på? Eller vem? Räcker upp båda händerna, säger han också. Det är för att han gör det varje dag. Så du har något gemensamt och så kör bilar för att leverera ut saker. De är jävligt bara på att suga in saker. Ja, men vad fan ska de... Är det så ni fixar löneförhandlingen också, eller? Jag tänkte mer på att det är då så de underhåller sig hela vägen. Ja, det är ganska jobbiga, tråkiga rutter det liksom, så måste jag göra någonting för att ha något kul för sig. Åh, oh, gud. Vad gjorde du igår då? Jag pillade mig en avn och såg upp luft i röven liksom. Vad är det där för vattenmärke? Nej, jag är inte törstig. Aha, average quality drink, okej. Okay. jag får inte jocke, de vet inte. Jag inte skulle, okay. Avbryt produktionen av Flagstone Blocks. Vadå då? Okej. Why? Det har visat sig med närmare forskning här att jag behöver ha vanlig som cobblestone för att uppgradera de här stenblocken. Aha, ja men bra. Men jag ska göra cobblestone först innan jag gör dem. Så jag gör en massa cobblestone. Det tar 10 minuter så får du 590 stycken. Ja, yes. Tack. Ja men du sitter där. Jag kommer en Karen flygandes ut ur garderoben helt dretfull. Karen! Har vi varit inne i det här huset? Nej, det har vi inte. Hit ska vi in. Men, jag är här. Jo, den är upplåst. Va? Är du här? Ja, det var det. Okej. Okay. Ja, hej. Fuck off, mitt hus. Jag skiter i ditt hus! Ingen vill veta vart du köpt din drömkock. Sugga upp luft, ja. Är vi fortfarande kvar där? Ja. Vi har inte släppt det här ämnet än. Det är kvällens ämne. Vi har haft ett vakuum. Är det där du gömmer röven? Skapa vakuum. Det vore jävligt bra namn på en punkgrupp, Rövvakuum. Ja. Okej, okay, jag har inte varit där nere. Vi sticker eller, dit. Eller Rövprutt. Tjena, det är vi. Tjena, vacken. Det är vi som är Rövprutt. Det kommer vara vår nyaste hit. Baka till klubban, ni får vara främlingar. 1, 2, 3, 4. Åh, herregud. Så här och suga svenska är inte lätt för någon. Var en workbench du... inne? Nej, det var inte, jävla skit. Men sluta lura så där. Ja, men jag tyckte det såg ut som en, men det var inte det. Jag ska sticka till ett ställe nu så ska vi se om det finns någon där. För här nere på kartan har jag inte varit. Exakt så. Och nu kommer nästa fråga. Hur kom du fram till det här? Hur kom man fram till allt? Man gör ju en sak av en bara så råkar det bli någonting. Det bara råkar bli så, ja. Det är världens sämsta ursäkt. Ja. Men, någon gång har man ju stått och börjat så här. Nej. Och så bara, aha, vad hände där? Ja, det kan jag och någon gång så har du lagt dig på rygg med benen upp i vädret och sugt in luft i röven. Vad fan, man har varit unga för fan. Det är klart så fan man har gjort en massa jävla konstiga saker. Som att du satt rakryggad på en stol och åt med kniv och gaffel när du var 3 år. Jajamän, det var klart jag gjorde. Alltid. Det tror inte jag dret på, aristokrat. Jävel. Det är så vi gör mot okända saker. Vi bara hoppar på någon. Det är så vi jobbar. Det är så vi jobbar. Det börjar bli lite kväll, va? Jävlar. Det är inte så. Nej. Jo, vi men jag inte. Hör kryckor lite så här, men syscher. Det är inte crickets, men det blir inte kryckor. Jag hör inte kryckor. Åh, oh, gud. Hos Janna Davidsson. Jag hör någonting väldigt konstigt. Det låter inte som en zombie. Oh, jävlar vad du skräms! Helvete! Det är ju lite underhållande ändå det här, för då har vi alltså en skänkerföljare och en DHL-följare. Då ska vi bara få en postnord då. Ah, shit. Ja, fast den kommer ju aldrig titta på oss. Nej, för, nej, för de kommer aldrig hinna hem. Precis, kommer ju aldrig komma i tid. Och vi har även en Coop-leverantör. Just det. Det är en helt annan art. Eller avart, hur man nu vill se.
att du tar slaven! Det är fan bra gjort det. Det är riktigt bra gjort faktiskt. Jag blir inte ens arg på det faktumet, jag blir nästan bara imponerad. Du, butik. Ett garage. Jag hittade ett garage. Hela konversationen tror jag. Ja. What is up for so? Oh, hej vad du. Alltså jag vet inte om det här kommer att funka. Vi får bara hoppas att det gör det. Ja, ja, ja. Vi hoppas. Ja, ja, men du vet att det går åt allting åt helvete och vi dör så är det dig vi ska skylla på. Precis, allt ditt fel. Det är ju smärtsamt medveten om. Ja. Finns nog på YouTube. Ja, vi ska kolla på YouTube sen. Ja, alltså det är ju ganska så säkert kort att tipsa om att det kanske finns på YouTube. Vi finns på YouTube. Ah. Men vi kunde ju inte suga upp luft i analen där så. Apropå, jag tycker du ska gå in och följa oss på YouTube också. Ja, det är klart du ska. Neo. Ja, nu får du till med lite kritiseringar från Wagner också här. Jag vet inte riktigt om det ser ut om det funkar inte. Där ser det ut, Wagner. Det är en gigantisk trappa upp här. Och så har vi en liten pit. Det är klart du ska följa oss på YouTube. Ja. Det är allt spännande händer. Där finns ju allt kul. Alla quickies och grejer. Ja. Alla compilations och grejer. Som man har suttit med all lite svettig timmar och gjort. Jag ska ju sätta igen där borta såklart sen då. Är du säker? Ni som är här också kanske inte vet det. Att göra ihop en lite rolig klipp på 10 minuter är någonstans mellan 8 och 10 timmar. Ska ni få lite bättre perspektiv på saker och ting. Vad mycket tid vi lägger ner på den här skiten egentligen. Precis. För att ni ska ha saker... Oh jävla Karen, flytt på dig! Åh jävla, oh jävla! Ah, gud. Ska ni fixa till mer följare då? Avfölj. Men jävlar vad zombies det var här inne. Nu får ni fan ta och ge er. Jag har inte tid med er. Ja, det är en hel värld full av dem så. Ja men just i det här huset. Det måste vara. Åh oh, nej, nu blev det natt. Ah shit, och jag är kvar i huset. Nu fick du tips också från Wagner tydligen. Han är tydligen expert på att bygga baser. Ja, han spelar det här spelet va? Eller? Det var inte han vi körde med. Snabbis, typ. Ja, men vi vill ju att han ska komma fram, för det är ju här vi dödar han. Om man bara ramlar ner så... Ah, shit. Vi bara förbannade och slår. Liksom. Vi vill att han ska komma fram och slå på de här sakerna så vi kan stå och reparera medan vi pumpar. Yes. Pumpar. Men jävla vad många ni är. Var kommer ni ifrån? Nu, alltså, Dias, vi får ju... Fan. Det är natt nu, det är dags att fly. Ja, jag vet. Vadå fly? Ja, men det är nu... Vem andra ska... stationer? Borta är hem. Alltså, det är farligt på nätterna. Det är jag vet att det är farligt på nätterna, men jag var instängd i ett hus med 3 miljarder zombies. Ju fler zombies vi slår ihjäl, desto farligare blir de. Aha! Okej. Okay. Mm. Oh shit, den runner! Helvete vad han springer! Det är så de är på natten. De blir med jävla och snabba med. Alltså jag tycker att jag jobbar på stuvbutiken, jag jobbar inte på Coop längre, Jocke. Jag behöver hjälp. Han är efter mig. Nej! Just, man fan logga lite mat och ställa den på fläkten där ovanför spisen. Det är ju jag. Så är du med oss här då. Så kan du stå och hacka din lök och gråta så kan du låtsas att vi gjorde någonting. Aj! Jävlar! Och bara skjuta sönder dem. Ja, alltså Wagner, du har nog inte kört Darkness Falls. Det regnar inte direkt loot överallt. Nej. Jag kommer dö. Jag vill inte. Sluta dö. Jag vill inte. Låt mig vara. Men stå då. Darkness Falls är liksom hardcore. Give me that. Ja, jag dog. Och vi har en runner precis utanför vårt hus. Det är ingen fara. Han smiskar upp i brygga.
Jaha. Men då tror du laddar den. Du, vid varje fläck så finns det alltid eluttag. Ingen ursäkt. Precis. Vi är inte bara YouTube-kanal, vi coachar folk i att kolla på oss. Precis. Jag ska göra min sedvanliga matlagning här på söndag kväll här, så jag vet precis vad man kan göra. Men lycka till med matlagning i alla fall. Ja, lycka till. Ska vi se. Ta en sån. Vi ska lota lite mer skit här då. Vatten. Vatten. Mera vatten. Och så lite mat. Nej, nej. Alltså det här är ett stort modpaket som har gjort det bästa utav alla. Om du kollar på min stream nu så ska jag visa dig hur det fungerar här. Vi har nämligen ett gäng olika klasser. Så det finns en klass med farmer och då lär du dig att farma saker. Sen har du hunter, laborer, mechanic, scavenger, scientist, security, survivalist och technology. Och du kan inte bara ta alla, utan du får två stycken som du kan skilla på. Mm. Och sen när du gör saker, som här till exempel, då kan inte jag låsa upp steg två, för jag har inte gjort first class quest än. Det är nästan RPG och det där. Ja. Kan man säga. Och det är samma sak här, athletics här till exempel. Då ser du här att jag har ju sprungit en del, så då har jag fått ökningar i stamina och... Och det är levlar upp till 100 som man får. Man kan inte köpa dem nu, utan man måste använda sig av saker för att... Så många av sakerna som man ska bli bättre på måste man göra, helt enkelt. Ju mer du hugger på sten, desto bättre blir du på att hugga på sten, etc. Precis. Oj, har jag en zombie vid mig här? Mm. Ah, alltså, det är shit, liksom alla mina cobblestones. Så som du ser här då, så jag har använt mig av blunt weapons, men jag måste ju göra det för att kunna låsa upp nästa steg, och då måste jag få upp blunt weapons till 20. Just nu har jag det på 14. Så lite klurigare, lite svårare, men alldeles underbart. Alltså när du känner någonstans att du har bemästrat 7 days och det inte är så stor utmaning, shit! Då Darkness Fall, så börjar de från början. Någonting gick bra i Grimms liv, hörde jag. Jag gick ut och ville ha min väska, och Runnen är fortfarande här ute. Hur slår han? Jag håller på. Ja, det är svinkul, men det är inte för, alltså det är svårt. Du kommer se det på Blood Moonen sen, att det är inte bara på något vis. Dö! Nej, jag missade honom! Fuck! Nej, låt mig vara! Var det bra, eller? Han är död, jag har min väska. Fuck det yes. Är du typ snart också, säger jag. Ja, det är jag. Jävlar vad hårt han slog, helvete. Gud. Farliga jävlar det där. Alltså, in i helvete, Åge. Jag ser ju ingenting heller i det här jävla huset, det finns inga ljus i det. Ja, du får kika. Lycka till. Lycka till. Ja, lycka till. Vart tar man sig? Eller som man säger på engelska, luck to. Luck to. Luck to, okay, tolerant. Jag har också fel håll. Jag hittar ingenstans. Det var väldigt fint. Du tar livet av dig själv, eller? Ja, tack. Tack, Vainer. Nej, jag har en som... Ja. Jag hittar inte ens i vårt eget hus. Det är för mörkt. Ja, men det är bra det, Jocke. Vi gillar knähundar. Ja. Det här betyder att han måste få hoppa upp på ditt knä och sitta hos dig någon gång. Ah! Jag tar den när vi ska göra hamburgare. Ja, det kommer, han kommer att krypa upp i knät och grina, tror jag. Uppdatering där för övrigt, Yoshi, är att det är 5 frukter på plantorna nu. Yes. Och 2 av dem börjar bli ganska stora faktiskt, så... Jag får kisat. Hä. I had to. Uh,
Då ska vi se. Cobblestone skulle vi göra, ja. Nej, cobblestone skulle inte. Jag vill cobblestone skulle göra, men du skulle inte göra någon cobblestone blocks. Nej. Lägstone. Om jag får vara den som är den. Här det får jag väl såklart inte. Här har du kocken, varsågod. 604 stycken. Bra. Jag behöver clay så kan jag göra mer om du behöver ha mer. Vi behöver ha hur mycket som helst. Okej, okay, då gör vi så och så gör vi så. Så gör vi 440 till. Oh shit. Oh my god. Osäker på vad jag letar efter, just det. Och jag hade redskap. Skaffa en 360. Ja, men lite retro. Men du, Jocke. Känner du någon som kanske kan flasha konsoljävel? Så du kan ladda hem dem. Ja, känner du någon som kan göra det? Ja, känner du någon som kan sånt? Nu tror jag att jag är färdig. Nu ska jag bara överleva det här skiten och komma hem. Du har gått bakåt i tiden. Jag däremot har gått framåt. Jag har ju en Series X. And it's awesome. Vi har fortfarande inte hittat någon aloe vera, va? Nej. Det var en gitarr. What? Jag hörde din gitarr. Ja, det var ingen gitarr. Det var någon som slog ner ölburken hårt när Jocke frågar. Jag vet inte, känner ni grabbar någon? Och tror han drog ner sin i protest över att det är ju jag! Ditt sär. Gud. Ja. Ja. Alltså det är ju nästan så att man inte skulle ha sagt någonting där utan bara, nej okej. Okay. Ja, precis. Tydligen gör du inte det. Du, Jimmy. Ja. Det finns ett bandage eller ett gäng bandage i den där lådan där. Ja. Vanligt bandage gör väl ingenting, det måste vara här. Ja, just det måste vara first aid. Ja. Aha. Yes. Därför står jag och gråter. Ja. Det är därför. Jag kan ta en painkiller, kan jag göra. Men minus 40 vatten. Vi har massvis med vatten. Då lever både just mer i grillen där så. Den kommer grabbar. Mig... Ja, Gimli kan sånt. Ja. Gud. Jävlar vad saker jag har. Jag är så tjock i saker. Jag springer nu. Vad tror du jag har i min låda hemma? Jag har allt för att kunna flasha sån här skit. Ja du, lilla Jockebocke. Jag trodde ni kände varandra och hade jobbat så länge ihop, men tydligen inte. Ni är som främlingar för varandra. Ja. Just det, jag måste börja om från början här. Jag hittar inte vårt system nu här. Men det, verktyg. Om man läser receptet för att bygga en workbench, borde man inte lära sig? Nej, för du måste vara mekanik också. Skitspel. Ja, det är spelet vill jag. Det har liksom inte kommit i och med att jag kan laga och flasha telefoner, att jag kanske kan göra sånt också. Nej. Då. Direkt när du sa att du hörde han uggla utanför. Precis. Till och med ugglan dumt förklarar Jocke. Stackars Jocke. Eller ugglan sa mer koko. Som en liten... koko, haha. Är det någon som vill ha en lagda koko, haha. Hörrni boys. Ja. Varsågoda. Vadå? Här får ni klubbor. Woohoo! En klubba! Level 31! Jajamän! Fett nice! Jag har ju level 33 storyxar, ja.
Jo, men det tack så mycket. Kanske kan komma att behövas så småningom. Ja, precis, man vet. Kommer ligga lite mer. Vad fan var det jag så? Jag var farmer och... Hunter, va? Vi kan ju fråga Sandra om det trigger riktigt. Farmer Hunter, då ska jag ta den boken. Hans skägg är från Wish. Ja, precis. Fan, alltså jag behöver aloe vera blad så kan jag crafta en massa first aid bandage. Vi ska hitta det på vissa av de här husen kan ha sådana. Mm. Och det är liksom det enda sättet för att kunna få det. Jag är samma sak där fast med mina jävla grejer jag ska ha. Aloe vera är någonting som vi behöver att göra seeds av så vi kan plantera nya. Och jag har ju en aloe vera seeds, men vart ska man sätta den liksom? En plott. Vart har vi en plott? Vi kanske inte har någon, men vi borde göra sådana på taket, tror jag. Ja, det är ju en av oss som är farmer. Ja, farmern. Ja, och en som drar in så att någon kan bygga en bas. Ja, jag menar, alltså, jag menar att vi har någon som faktiskt kan göra det. Ja, fast får nämligen kan göra farmplåts eftersom bara är level 1. Det låter jag vara osagt. Ja, jag kan inte göra farmplåts för att det är låst. Ska vi se. Ditåt ska sorry. Vi då har vi löst ett problem. Jävla massa cement finns i alla fall också här. Okej. Lera. Jag tyckte jag såg en stor sten här någonstans som jag kan börja hugga i. Cobblestones. Japp, här har vi en. Jag står där och hugger lite sten, ja. Du behöver fortfarande mer sten, eller? Ja, massor. Okej. Okay. Ja, det här kommer ju vara min stream resten av kvällen. Jag kommer stå och hugga i den här stenen, så titta på någonting annat, ni. Jag är i en och en halv dag till i spelet. Mm. Ja, känner det hård night, så... Då dör vi. Positiva Gimli! Nej. Ja, ja, ja. Nej, men vi kommer att hålla en död lite grann, men det är ju kul då. Jag håller på att crafta en massa skit så jag kan inte laga min jävla hammare. Ta min spad och gräver sten med. Så länge. Dun. Nej, jag kan ju gräva clay så länge för det behöver jag också. Claymore. Ja, men vad dum jag är. Jag har suttit Åh, gud vad dum du är. Jag lärde dig en grej sen sist som du hade glömt bort. Och så står jag och inte gör den. Så står du och tar in sak för sak för sak för sak. Ja. Istället för att lådan. Kommer på nu. Så att säga. Okej. Okay. Just det, ja. Vad det så man gjorde. Nej, vad så man gjorde, bubben. Mm. Jag glömde bort det för en snabbis där, bubben. vad är det jag har egentligen på mig? Någon form av bokstavskombination lär det ju vara. Ja, det lär det garanterat vara. Det är en annan typ av bokstavskombination än vad Gimli har. Jag bara fyller i. Alla vi barn har fina bokstäver. Jag har den största bokstavskombinationen, tror jag. Jag har hela alfabetet, du. Mm, jajamän. Jag skäms inte för det heller. Varför ska man göra det? Varför lagar jag min spade men inte min stenhammare? Vart är min stenhammare? Vad händer med den? Har jag dispens om jag försöker springa och leta upp de här juckafruten så jag kan gå vidare med mer recept så vi får bättre mat och drycksaker. Så jag skulle säga att du har distans som inte annat. Får man bygga en ny, va? Nej, det kan finnas vissa hus som har också. Så det behöver inte bara vara öknen då. Om man har tur, det vill säga. Precis. Så jag är jättecool. Det kanske är någonting som vi inte behöver lägga absolut högsta prio på. Vadå, vem som har mest bokstavskombinationer? Nej, men aloe vera. Jaha. Nej, jucka, frukt ska jag. Ja, jucka. Ja. Det är den finska kåta växten. Jucka. Jucka. Ja, jucka.
Går det verkligen att klara den här modden på bara 3 pers då? Det tror jag inte. Grejen är som så, jag tror det är som det vanliga grejen här, att är vi en så har vi ett visst antal fiender, är vi 2 så får vi gånger 2, är vi 3 får vi gånger 3. Tror jag. Ja, men det borde vara någonting sånt. Så det känns som att hade vi varit 8 pers så hade det nog varit ett riktigt, riktigt jävla helvete. Sant, i och för sig, ja. Men kul! De första 5 sekunderna man fortfarande lever då, sen hade det inte varit kul när man dog. Vilket roligt spel. Men som Starship Troopers odöliga ord. Come on you apes, you wanna live forever? Ja, precis. Förbannat bra film. Ja. Ja. Hela som film. När man var väldigt ung inte fatta undertonen i den som är helt perfekt. Oh ja. Verkligen. Folk till militären, så. Check. 40-talets Hitlerjugend eller Hitlerarmé kan det vara. Det kan vara Nordkoreas. Det är svinbra. Yes. Eller armén i sig. Kom igen. Hugg fortare. Fan vad långsam du är. Ja, jag försöker men... You need to be rude about it. Exactly, I have feelings too, man. Oh, level 17, en skill point. Yay. Jag har hur mycket skill points som helst, men jag har inte lyckats kunna hitta ta ut dem. Scavenging. Och jag har 8, okej. Mining vill jag ha. Vi tar lite mer pummel pit, så. Kan slåss. Det är good shit där. Ibland vill jag verkligen, verkligen ifrågasätta dessa jävla hitbox-system. Oh ja. Oh ja. Så ska man få det som Pokémon när man inte är cool först man har dem alla. Jo, det är sant. Ja, det är det jag sa. Det är därför jag är så cool. Och så blir det tyst igen. Ja, det är den tysta dömningen där. Be dumber day, bara sorry guys. You are hungry, your maximum stamina is decreased. Det är bara för att jag hugger en jävla massa sten. En stycke gimli om dagen gör dig god och glad. Mm. Det skulle kunna vara bra med att det liksom hör ett spökstön från, eller spöksuck från fröken Sandra någonstans på andra sidan Karlstad. Jag tror både du och Magnus, när era tjejer tittar på er så blir det ungefär som när mamma sa till mig att du var väldigt söt och god när du var liten när du låg och sov. Jag tror det är det ni hade på spektrat också, även det vuxna om det. Men det betyder att de gillar det ändå i alla fall. Åh, du har hittat en trader! Ja. Trader! Bort! Det jag är väldigt, väldigt, väldigt mycket mer väst. Har han aloe vera? Jag ska springa och kika detta. För blir det så blir det det och jocka. Nej, jag kan fortsätta hugga sten. Ja, jag vet inte. Ja. Oh, kaffebönor. Kan vi snart göra kaffe? Åh, oh, för fan, han kanske har en cementmixer. Eller en workbench. Ja, en har honey, painkillers, vitamins, sterile, bandage, splint, plaster cast, aloe vera leaf. Ja, aloe vera leaf. Men jag har inga pengar. Ah, sälj någonting. Jag har ingenting att kunna sälja, jag har bara skit på mig. Ah! Men jag ska se om de har någonting jag kan sno här så kanske så. Åh, jag har en, i och för sig, det var en hammare. Jag vet inte fan vad vi vill sälja den. Men... jag ska se om det finns lite saker att sno här. Hitta någonting att sälja, vi behöver en aloe vera blad. Det var vakter, ja. För då kan jag göra kräm och då kan jag göra bandage. Your money hit, welcome here! 16 stycken behöver jag. Protein shake alltså.
Det blev middag där. Bra middag det. Proteinshake. Whoop whoop. På tal om proteinshake, lyssna på det här. Ja, ah, nice. Jag har en sån i kylen men jag orkar inte gå och hämta den. Det där är mer en kolhydratshake. Ja. Rena kalorier. Kvällsmat. Fan, klockan är bara 8. Gud. Ja, men det finns en viss tid du ska sluta inte äta. Äter du för sent vet du, så blir det... Ja, finns det en tid när man ska sluta och inte äta? Ja, på 1800-talet är det den första... Jag vet inte! Nej, jag vet inte! Har han en workbench där borta? Nej, trasiga har han. Ah, fuck. Är det en cementmixer? Krasig cementmixer också. Den trasiga nog. Ja, allt är trasigt där. Chemistry trasig, workbench trasig, cementmixer trasig. Kan allt sluta men, vara trasigt? Ja, jag trodde vi hade en forge, men det hade vi inte heller. Jag äter glas. Jag har en grill. Det är den som existerar. När jag började 5 på morgon och gick upp 4 så gick jag och la mig klockan 12:01 någon gång. Ja, nu har vi sett hur det går också vissa dagar är det. Käften. Det har gått jättebra, okej. Okay. Väldigt. Ja. Hur var det igår till exempel? Vadå igår? Var det inte igår som du försov dig? Nej. Var det i förrgår? Men var det igår? Ja, det var ju fredags var det. Ja. Mm. Men det var ju inte, det var ju för att jag hade ryckt ur laddaren ur telefon och telefonen hade dött. Dö. Mm. Hade du gått och lagt det tidigare så hade du kanske inte nej, haft hade det jag, problemet. Nej, då hade jag nog sovit så länge ändå. Men vet du, har inte jag någonting som väcker mig så sover jag typ 12. Ja, jo, det här är ett spel med zombies. Lite recap för alla som varit borta i 2 minuter och inte kommer ihåg vad vi gjorde. Ja. Han menar nog att går man och lägger sig väldigt sent så blir man nog zombie. Men, okay. Jag försöker hitta sätt att förnedra våra tittare. Vadå? Ska vi sluta med det nu helt plötsligt? Ja, 4 timmar sömn, det klarar man sig perfekt. En helt förändrad person kom in, hej hej, vad säger jag, du är dum jävla bra. Varför har vi inga tittare? Ja, vi är så titta på oss, varför då? Jag förstår ingenting. Men nu har du i alla fall chansen att ni och följa oss på YouTube och vara lite bättre än våra tittare som jobbar för DHL. Ja, precis. Så hon kollar bara på våra compilations. Ja, men hon ser ju kvaliteten där. Det är ju jag som gör dem. Jag håller också på. Jag säger inte att det kommer vara kvalitet. Det är röda bilder i alla fall. Det är det. Tror det. Precis. DHL, ja, det händer långsamt. Eller som en chaufför i Göteborg när jobbar där som kom fram. Vet vad DHL står för? De handikappades logistik. Tyckte han då? Precis. Han var bara gubbe, göteborgare och allmänt googlå. Jag ser om man kan hitta vart fan det var jag hittade den där workbenchen. Ja, tack. Ja, det var bra om man kunde hitta den. Om du hittar den som du hittade. Sist, så säger vi hitta några gånger till så kan vi få världsrekord och säga hitta antal gånger på ett stream. Hitta. Ah, shit. Vad är snabbaste sättet att få clay? Är det bara att gräva i backen eller? Ja. Okay. Clay, eller om ni hittar krukor, då plockar man upp dem och så scrappar dem så får man clay också. Ja. Annars är det nog det hårda. Fan, slut på stamina igen. Jävla skitspel. Du är vapenexpert och har de här STA-miner. Ja. Slut på alla miner. Skit. På tal om det, jag kan bygga miner. Kul. Om vi behövde basen. Jag tror inte jag är lite förlitad på att någon ska bygga miner som äter krossat glas i spelet. Airfilter landmine har jag. Fast jag behöver en workbench.
Jag tänker någonstans att jag kanske nog står lite igen på Mickes sida där. Åh, morötter, nice. Det senaste gör det för Postnord som är väldigt, väldigt smart är tydligen att de är väldigt för jämställdhet. Så istället för mer eller mindre kompetens så kör vi på jämställd, för det är mycket bättre. Vadå, den finns i däckverkstan på Gulf? Aha. Vilken då? Vad finns i däckverkstan på Gulf? Nu har du tappat bort mig. Ja, jag var med. Nu känner jag det som att jag är väldigt vilsen. Ingen av oss förstår vad du menar, Jocke. Nej. Berätta. Enlighten us. Kom igen, staminan. Staminanen. Workbench. Nej, jag har ingen arbetsbänk där inne. Vad knäppt det låter när man kör så på svenska. Som säger arbetsbänk, det är ju. Det låter bara helt efterblivet. Yep. Men det gör vi med. Så. Ja, gör vi. Det låter helt efterblivet, ja. Ja, speciellt bara när jag öppnar munnen. Ja, så länge vi håller käften så låter vi ganska smarta. Precis, alltså låter vi bara DÅÅÅÅ! Okej, tysta leken börjar nu! Nej. Kocken förlorar. Ja. Det är hans ja. Det är inget fel att vara setfett. Cerebral pares. Jag till och med vi har våra gränser. Ja, okej. Gud, vad lång tid det tar att gräva, jag får damp. Jag har okej, vad gimnisk. Är det någonting du har? Ganska bevisat. Det här är så tråkigt. Hur låter det när man är tyst? Dansgame. Dansgame är nog någon jävla emoji han har. Ja. Hur låter man tyst? Ja, du. Inte så här. Bevisligen. Precis. För vi kan inte hålla chatten. Munlädret måste smörjas. Ja, du kan ju inte fråga oss hur man låter när man är tyst. Känns det som att vi någonsin har varit tysta i hela våra liv? Nej. Va? Inte när man jobbar i servicebutik. Då är man fan aldrig tyst. Alla ska prata med en. Wow! Vart fan kom du ifrån, spindeljävel? Då brö. Vi kollar i Discord. Discord har inte de emotesen. Det här är en high-tech stream, även om inte det märks. Ja, precis. Så vi använder oss av... språk istället för emojis. Det är så folket gjorde det här, till och med från början av... Jesus Christ! Det vi var gruppmänniskor. Tala om Jesus Christ. Aj, men jag har ju chatten framme i Discord. Den skickar den ju vidare till Discord så att vi ser alla chattar från varandra, både på Twitch och YouTube. Ja. Det är därför jag och Hajen kan läsa Gimlis chatt. Ja. Även fast du skriver till honom på Twitch så kan vi se det i Discord. Men emojisarna funkar ju bara på forumet du är på. Men emotes är för fjortis. Precis. Men gilla gärna videon, följ oss så. Ja, just det, har vi inte sagt än idag. Följ oss, gilla oss, kommentera på våra videos så vi kommer högre upp i algoritmen. Precis. Algoritmen! Algoritmen jobbar alltid mot oss. Ja, den är jävla algoritmen. Du kan vara en algoritm. Ja, det är jag. Jag behöver mat och vatten. När jag kan gräva mer. Vilken bra kombination, mat och vatten. Mat och matvatten. Jag kan ju göra sån här sten till när jag går och hämtar sånt. Så. Apropå en diskussion innan, Hajen. Okej. Okay. Nu såg jag en mygga här inne i sovrummet. Oh!
Vadå att det inte finns någon myggor? Nej, vi var inne på getingfällor. Jag tror jag gick in i fel hus. Du började med att kalla det myggfällan nämligen. Ja, jag gjorde det. Ja. Men sen så började du prata getingar. Jag har lite minnet kvar så mycket, så jag vet inte vad jag käkade för lunch igår, men jag vet att en Norrvalmkamin med fläkt är 46-49-30 hos oss. Svenska svaret är... Va? Ja. Vadå svenska svaret? Jag har inte minnet med mig. Jag är inte jättebra grammatisk. Nej, kanske inte. Nej. Eller va? Jag har inget med, jag är trött. Mycket bra svensket. Arnold säger följ oss precis. You have to... Nej, just det. Svensk, hur fan lät en svenska Arnold? Får det mer skånska där, va? Bra skånska, ja. You have to go in YouTube och följ oss nu! Ja! Så, nu fick du din dagsdos av Arnold. Och du käften, Jocke. Ja, det var Jocke. Jag trodde det var Andreas som skrev. Nej, det var Jocke den här gången. Jag var helt inne på att det skulle vara Andreas, men han har försvunnit. Han har somnat igen och däckat framför datorn som vanligt. Ja, du som han brukar tillbaka, göra. Som tillbaka istället. Hade du några cobblestone? Jag håller på att göra dem. Sten! Men jag har, jag har 530 så länge, varsågod. Ja, tack. Håller på att bygga fler. Om man ska vara såhär otacksam, va? Inte mer. Nej, skit inte! Skit att ställa upp på saker. Jag väntar ju fortfarande på att vi ska få vår första follow här medan vi är live. Food poisoning. Ja, jag sa ju det. Ja, men den höll i typ 3 sekunder. Men jag förlorade all mat. Ja, precis. Du spydde och du förlorade säkert en del vatten också. Ja, det gjorde jag. Skit. Jag säger det, den är livsfarlig. Mm. Men hur ska man få mat då? Ja, det är just det. Det är därför du inte ska riskera att få food poisoning. Vårt hus det vi har väldigt mycket mat. Nej. Nej. Det hade Varför nog nej. Mycket mat, men... Sen kom jag och spydde ner alltihop. Om jag är ute och gräver sten, jag behöver mycket mat, okej? Okay? Du växer ju som aldrig förr, din tonåring. Precis. Ja, jag är på väg tillbaka till basen. Jag hittade en apotek, tänkte att det kanske fanns någon aloe vera skit sen saker där, men chi fick jag för det. Ja, chi fick du. Så, nu är jag full igen. Should have had a riktan bly läpp. Nej, getingjävel. Det är i och för sig det är bra, jag vill ha honung. Ge mig honung. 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 Så, nu är vi... Så att jag tror att vi kan kanske eventuellt överleva. Om vi har en jävla tur. En natt. Ja, kanske. Kanske. Så kobbelstens, eller flaggstaden är bra. Har vi uppdaterat eller är det första? Nej, jag behöver uppdatera mer. Men däremot så vore det fint att få lite cement. Det finns hur mycket som helst i en låda i basen. Ja. Alltså, har någon hittat en cementmixer alltså? Nej. Nej, men cement, nej. Det var det du sa. Ja, en mix hade cement. Hade du cement och... Oh! Mix cement har jag faktiskt 61 på mig. Kan finnas mer i låda i basen också. Marius Ramones. Tack för follow på YouTube. Marius Ramones. Eller Twitch, jag vet inte. Tack för follow. Någonstans i alla fall. Det stod ingenting om vilken plattform det var. Jag kom på att jag är på flera. Ja, precis. Jag brukar vara Twitch, men... Ja. Mm. Men tack för follow i alla fall. Uppskattas. Följer du mig på Twitch så kan du gärna få komma in och följa oss på YouTube. Ja, se det Neo. Ha! Det var på YouTube. Det har vi gott. Det finns musik, det finns compilations. Sluta slakta mitt namn, vad heter du då? Alltså, låter det här som ett språkforum? Ja, precis. Jag hittar hanter. Och kommer in med något jävla latin så blir det neo, punkt slut. Japp. Det blir ingen jävla veni, vidi, penis, eller vad det nu heter. Veni, vidi, penis. Det blir neo, punkt. Ja.
Ja, det är bra. Vi är taskiga tillbaka alltid, så att du vet det. Jag ska leta en cementmixer. Nu insåg jag ett problem, att jag har ett litet jävla fönster på min övre skärm här, så jag ser ju inte vad det står. Jag ser ju inte vem det är som följer när folk följer. Åh, grattis. Ja. Så jag fick liksom... Vi jobbar då, vi är professionella streamers. Ja. Vi är oerhört professionella på alla plan. Så i det helvete. Men det var roligt, då blev det våra 70:e följare. Åh, har du sett den som är innan den första? Va? Ja. Den första streamen med Tales of Arise, när ungen sitter och frågar 3000 frågor medan han spelar. Nej. Va? Får det där igen? Jag var bara halvfokuserad, kände jag nu. Ja, jag frågar om man sitter och tittar på den riktiga eller den som ungen var med på. Det finns Jaha. Två. Det finns en som jag kör på japanska versionen och ungen sitter bredvid och frågar: vad gör det där? Vad säger den? Vad säger den? Vad händer där? Bla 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 bla. Ja, precis. Part 1. Part 1.5, så sitter jag jättetyst för alla sitter och sover. Jag spelar på engelska. Så den är inte lika intressant. Nej, det var sjukt roligt. Nej, det var det inte. Ja, det var fruktansvärt underhållande att se på faktiskt. Yes. Ja, men alltså, jag höll ju på att få panik. Men sluta fråga saker. Vad ska du veta hur jag kände då? Ja, jo, jag vet. Det var det som var så roligt. Köpa den när den släpps. Ska jag lägga ut den? Vadå köpa den när den släpps? Vad ska du köpa? Något som vi funderar på är att skaffa merch. Är det någon som skulle vara intresserad av att köpa en t-shirt? Jag ska ha en t-shirt. Jag pratar ju såklart med dig, Jocke. Ja, precis. Nej, det var bonusbarn. Läkemedel, så... Så det är därför han inte sitter bredvid mig just nu och frågar: vad gör du där? Vad gör du nu? Bla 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 bla. För att han är hos farsen. Ja, så får han väl inte titta på det spelet heller. Nej, det får han nog inte riktigt. Det är ja. Kan vara lite läskigt. Working stiff tools. Stiff. Stiff. Nu är vi tillbaka där alltså. Japp. Nej, inte min rage quit förra söndagen. Jag skiter i det här! Ja, men då skiter jag i det här. Kasta luran och stänger av. Det var kul. Det var jättekul. Jag skäms. Det är skönt att du har fått lite distans till det. Och han tar upp det igen. Och det går 20 sekunder så blir det en ny förklaring på vad som händer, va? Ja. Vadå? Nu är jag, va? Ovanför vapenlådan så kör jag nu att det ligger lösa vapendelar. Jaha, video med ungen, ja. Ja, jag vet. Jag vet. Det håller på så hela tiden. Och modda ligger det nu. Ja, okej. Till slut så vill han ju sitta i mitt knä också, så då får han sitta i knät och så sitter han fortfarande och frågar: vad är det där? Vad säger den där? Blä, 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 blä. Man kan ju inte säga, typ, när den här vakten säger bara: gå och arbeta, annars så slår jag ihjäl dig. Bara, ah, men han tycker att jag ska gå och jobba nu. Du. Ja. Och det är då han tittar på det och säger: nej, det sa han inte. Ja, den dagen han lär sig sånt och kunna läsa engelska, fy fan. Nu är det pojkar. Är det bacon och ägg på G? Oh, fuck yes. Nice. Som vi har väntat. Jag försöker fortfarande hitta en cementmixer, men det finns ingen någonstans i det här jävla stället.
Nej, det är lite det som är poängen med Darkness Falls. Mm. Oj. Oh, yeah. Oh shit, jävlar! Skräms! Oh, jävlar, var jag? Om någon har vill lockpick så går till Grimmins Weapons, se om han har taggat på kartan. Ja, oh. Ja, jag vet. Han ingen tycker på. Inte om sin chef, ja! Eller när han ska gå och lägga sig och liksom säger det här, bara, ah, ser du, han får sova på en sten. Vilka dumma chefer han har. Ungen är helt tyst. Jag trodde du skulle säga något i stil med ta lärdom av det här. Nej, oerhört underhållande stream ändå, men ja. Du behövde ha lite konkret. Oh, jävlar! Ja. Har du skräms? Då har vi här. Oh, det räcker ju till 6 block. Fan vad best. Nice. Det är bra att ha några där så vi har verkligen att kunna. Problemet är att vi har ingenting att reparera den med sen. Nja. Jag är fortfarande på jakt. Jag har inte hittat någonting än. Det är för övrigt workbench verkar som man gör den i det här modden. Ah, men gud. Really? Oh, jävlar! Jag har inte trillat ner i ett hål än. Nej. Oh, det, hey, var, det var faktiskt nära den här hallå! Gången. Hej, älskling. Heja på mig. Jag tror du på den själv? Jag behöver lite stöd. Tror du verkligen på den själv? Nej. Det var det mest naiva jag har hört. Nej, jag streamar på Twitch också och YouTube samtidigt. Men vi gör compilations och grejer på YouTube. Ja. Nej, men på YouTube hittar du massor. Det finns ju en hel kategori som heter compilations. Så de är typ 10 minuter långa. Och sen har du quickies som är typ 2 minuter långa. Finns att ställa på sig. Men går det på typ Ghibli Place eller Metal Cocon Place eller High-End Place så är det ju våra streams. Ja. Okej. Okay. Ja, bara här. Vet du vad, jag gör som så här. Jag drar till tradern med saker vi kan sälja. Just det, hade vi mynt någonstans? Ja, jag skulle... Ja. Jag har ett mynt. Det hade vi 64. Jag har ett också. Thank you. Ah! Jag samlar upp till 500. Destroyed workbench. Ja, ah, nej, det, man blir alltid lurad om det jävla. Nej, vi editar inte sådär jättemycket. Det är mest hajen som gör det, faktiskt. Ja, kompilation sagt. Jag håller på. Jag tror det är hajen som har mest tid av oss. Ja, i november så kommer jag att släppa några compilations. Ja, mm. Ah, jag hittade också en trader. Eller den trader som du har hittat kanske. För att veta vad ska man säga, vad seriös man är där, så är det ungefär någonstans mellan 8 och 10 timmar per compilation som det tar. Mm. Alltså en 10 minuters klipp tar ungefär 8 till 10 timmar i mina videos. Det, om du ser första compilationet och den sista compilationen så ser ni att man har lärt sig programmen mer. Men alla compilations är... Ja, man brukar säga som så här. Spelar man realtid en timme så har du ungefär 2-3 minuter av bra material. Och jävlar, nu kommer jävla minihård här mot basen här från söder. Nice. Jesus Christ. Hallå på er. Typ 2 hus bort ungefär. Jag håller dem på avstånd så mycket jag kan. Oh my god. Jag kommer hjälpa dig. Nej, jag tror jag har det så sett. Om ni inte vill ha XP, fast det får ni väl ändå fast när jag står. Ja. Jag tror jag har hittat en ny trader. Det är en trader här också. Eller är det här du har hittat honom? Nej.
Jag hoppas ingen är bakom mig nu här, för hon kommer bli rövknullad. May I see your inventory? Holy crap. Det är klamydia-pinnen som gör sitt. Rage moments. Ja. Det bränner duktigt. Tackar. Där ja. Jo, ja man, jag har ju bara rageat en gång än så länge. Ja, hajen har rageat en gång. Ja. Ja. Det finns som quickies, Mick är hangry. Ja, jag har rageat en gång. Jag ska se, vad händer? Ja, mitt tantrum. Vittra. Det är tantrum när du också glömde bort att muta micken. Ja, just det, ja. Oops. Jag måste bara fråga Nio, är du amerikanare? Nej, han är litau. Jaha, då är litau då. Det är just det här, bra. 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 Du kör brittiska varianten. B-R-U-V. Den får du köra mycket. Brav. Kom med mig, brav. Hur säljer man grejer då? Ja, man tar en sak som man ska ha och se om man vill sälja dem. Vad är det för spel? Det ser nästan ut som Generation Zero. Ja, den har vi kört. Det ser ut att vara Generation Zero ben som kommer ut där. Ja. Och det finns ett antal klipp på den. Det var det spelet som jag spelade som när jag var hangry och flippa. Yes. Men då vet vi att när vi blev tillräckligt stora då så anlitar vi dig som editor. Jajamän. Är det någonting vi behöver så jag kan köpa det från vännen? Han har ja, cement. Ja, concrete mix behöver jag ha för det första. Det har han inte. Cement behöver vi inte ha förrän vi har en cementmixer. Ja, han har cement i alla fall, men ingen mixed cement. No. Ja, vi har ingenting att laga cementblocken med nu. Mm. Om man inte hittar cementmix. Precis. Okej, <Okay. laughs> ingen fara. Du, jag har samma sak. Jag vet inte hur många gånger jag går omkring hemma själv och pratar med mig själv i just engelska. Länk. Gå in på Quickies, Vittra, och så tar du Hajen är Hangry, tror jag den heter. Mm. Compilation 4 eller något, tror jag. Ja. Nej, Quickie är den. Quickie är den. Ja, Quickie 4. Men när du skrek på alla maskiner att de hade... Är hangry. Ja. Massa smaskigt på OnlyFans. Ja, precis. Riktigt stora, ja. Det var väl typ 100 följare, va? Ja, precis. Det var 30 kvar nu, hajen. Burp, nej. Och så inte vad det skulle bli någonting, alltså bara smaskigt. Det kan bli att jag delar upp en massa goda matklipp. Ja, just det. Då vi gör vår hamburgervideo. Jaha då. Då vi släpper den vid 100 följare. När vi ska äta hamburgare med Carolina Reaper. Åh gud. Det är ja, roligt. Jag får ont i magen när jag tänker på att vem var det som kom på den dumma idén? Ja, är det du som pratar med honom? Det är för att jag inte kan prata med honom samtidigt. Ja, this person is business, stod det. Ja, men du ska kunna om du är i inventoriet och klicka på det du ska sälja så har du vet du vad så säljer man. Ja. Mm. Men jag hittar ingenting som jag vill ha just nu, så. Det är väl snart natt, så det är väl lika bra att stanna här tills natten är över. Ja, du går in i sista dagen nu. Mm, jag vet. Se, alltså... Men vi gör som så här då. Jag vet inte, jag testar, köper en aloe vera löf för att se vad jag kan göra med dem. Han är nere och har den. Åh, han är nere! Yes, ja, yes, aloe vera yes. Seeds. Jag är nere som sagt var. Vad många seeds behöver du? Vilken video var det bra redigering på? Han har 15 stycken. Ja, ska jag köpa dem där? Nej, jag har köpt dem. Jag behöver en till så jag kan fortsätta på min quest. Här på backen. Thank you. Det är klart han gör och han kommer att svi mest när vi ska äta den. Vem kommer att svi mest? Jag. Du? Mm.
Det kommer jag. Om du vill se det senaste editeringsjobbet så är det Dead Space, the compilation, senaste compilation på Dead Space. Den tog väldigt lång tid. Jag tror det var nästan 10-12 timmar där någonstans. Fast det är givetvis är allt när man är färdig med video så ser man på videon och till så blir man så här, fan jag skulle ta det också. Köpt några ska äta den. Sterila bandage. Vi ska äta den så vi är typ spyr ska vi göra. Men som man säger, det blir som sagt var en burgare. Vi ska inte äta den direkt så vi får andnöd och faktiskt måste tillkalla en sjukvård. För jag tror de har sjukt mycket att göra nu när restriktionerna släpps nu 29. Ja. Det blir inte roligt. Du ska se då. Jag skulle se att Anders står där på morgonen när 29 och sliter bort alla skyltar och plexi och allting på jobbet. Vadå då? Astor och semester. Restriktionerna ska ju bort. 28? 29. Okay. Så den veckan sen efteråt är när alla tror att allt är fritt och fröjd och ska knulla runt sina helvete så kommer vi i en ny storsvacka. Spelar några recessioner igen där någonstans i slutet av oktober. Ja, typ så. Jajamän. Nej, han hade inte mycket som vi behöver ha tyvärr. Nej, jag såg det också. Ingenting som kan gynna oss. Åh, han har chicken rations i vendingmaskinen. Jag köper en sån. Det ger ju typ 20% i fiften där. Nej, 15 i food och ingenting i poison. Åh fan. Jukka juice. Jukka. Jag kan ta en. Can of peace. Resten ger 20. Utom... ärter. Nej du, vi gick bet där, Magnus, tyvärr. Mm. Ja. Alltså det är... köpa splints och grejerna. Du vill ha något mitt emellan alltså. Då är du välkommen att kolla våran livestreamer, kopiera eller spela in det från det. Så är du välkommen att göra en egen kompilation där du kan dela med oss. På sidan. Precis. Fixa några highlights. Sprang du ut mitt i natten? Ja, klart. Jag vill hem. Jag väntar vid traden. Så. Det är lugnt, ja. En annan är ju musiker också, så att den här quickisen, det finns en anledning till att den är väldigt kort. Det är för att folk ska vilja se mer, för att den just är för kort. Precis som våra senaste EP med Strykjärn som vi släppte, så var det väldigt kort EP, vilket gör att folk vill titta på den, lyssna på den en gång till. Jag tror att det är tempot i klippen, han menar. Mm. Ja, men det är det man ska bygga upp så. Det är bara för att ungdomarna nu för tiden kan ju inte koncentrera sig mer än 3 sekunder, så förstår jag att det blir väldigt... Varför blir det väldigt trött nu? Därför att vi är inne på sista dagen. Okej. Mm. Det blev vanligt igen. Jag blev väldigt rädd att det skulle starta att hela dagen blev. Det är så, det är, smaken är som baken. Allt är inte för alla. Ja, jag spelar mitt mobilspel här igen när jag väntar. Jag tänker inte dö med all den skit jag har på mig just nu. Springer tillbaka och hämtar det. Nope. Det är väldigt bra på natten så vis, för alla som så typ lyser grön så man ser dem för ganska långt håll. Ja, förutom runners. Äsch då. Nej, jag ska inte springa ner i ett zombiehål. Inte än. Inte igen. Inte än. Ja, precis. Jag hörde dig. Och du hörde mig. Ja, jag får inte spela mitt mobilspel, det står bara en massa system errors. God darn it alltså. Synd. Riveting gameplay. Poggers! Ja, det är det här nu då. När det blir dag sen så går undan. Ja. Yes. Det roliga ska jag säga nu är att nu har vi ingen tid så vi vet inte exakt när den börjar. Nej.
Ja, det är problemet med den här modden att det är livsfarligt att vara ute på natten. Mm. Ganska bra här. Så stå still simulator. Jag står still simulator just nu. Han har varit på min stream här nu så jag springer för fulla muggar. Ja. Mm. Jag ser det, det är några zombies där. Vart är huset? Där har vi huset. Ja, men de får komma hit. Har du ficklappar och kan lysa ner? Når det hit ner, om jag tror. Jag lyser så långt jag kan. Ja, jag ser ingenting. Jag fick elemental tickets. Ja, vad nice. Alltså jag ser ju vart jag slår dem, jag ser inte någon ficklampa. Så om vi ska spränga något den här gången. Eller köpa fack. Nu ser jag någonting längs med husfasaderna. Ska vi spränga någonting den här gången? Nej. Nej. Why? Vi ska bara försöka överleva. Men jag vill spränga. Så att de gångerna du har sett oss spela det här förut så har det varit ganska easy mode. Nu är vi i hardcore. Ja. Så det är. Men med sprängningar så har jag faktiskt två uppslag för quickies på väg. Som kommer att ha innehållande sprängningar. Så vi får väl se i november. Ska vi se. Vapen, ja. Det hade ju till verktyg för fan. Sweet. Sjustjärnigt vapen. Fuck yeah. Sjustjärnigt. Nice. Ja, sjustjärnigt. Till en gubbe som jag inte har. Jävla skit. Du pratar ett annat spel nu. Ja, jag pratar ett annat spel nu. Vi måste bara säga, what? Vilken dag var din födelsedag då? Jag kanske kan styra upp så att det blir sprängning då. 77. Eller nej, fuck jag sa det. Vadå, vilken dag Vittra fyller år? Ja. Det är en bra fråga. Det är snabbt 10 gånger, vilket då? Sjustjärnigt vapen. Aha. Vad menar du? Sjustjärnigt vapen. Luft. Jag tror det var 10 gånger, jag vet inte. Aj. Däremot ska jag sjunga Number of the Beast väldigt, väldigt snabbt. Ja, lugn ner dig. Det var ju någon som har tjatat att man inte kunde göra en massa saker där. För vi var ju tvungna att ha sten och dyk dilligt. Så jag låser upp den alldeles strax. Vågar jag gå ut och samla lite bomull? Ja. Ja, du har ju i alla fall 50% HP. Ja, jag är i basen nu själv. Oh shit, jag är hungrig. Det är inte jag för en gångs skull. På backen, potäter. Oh. Baked potatoes. Baked potatoes. Baked potatoes. Det är inte så det funkar. Vittra. Sweet. Det låter bara som en sweet 16 bortskämd unge som tycker att man ska ta över en hel dag bara för att fylla år. Ah. Det fyller år i november, va? November, ja. 11. 11. Exakt en månad efter mig. Jag behöver cloth fragments. Jag är bortskämd varje dag dö. Ja, det förstår jag. Jag gör som så här så att vi får plats med lite mer lådor. Åh, jävlar, sorry. Nej. Det snygga staketet. Räcker annars, men... Ska vi slå vad om att det heter fans? Bortskämd varje dag, det är du faktiskt. Det kan vara räcke eller det där. Stop it! Det börjar bli så här mycket saker nu så att nu måste vi börja ha mer låter. Nu är solen på väg upp. Oh my god. Ännu mer cloth fragments, really? Åh, gud. Klot fragment.
Ja, pojkspoling du också ner. Ja, det är klart han är. Inga riktiga män här, inte. Just nu, anledningen till att vi har bajs i en låda här. Ja, men jag tror att vi använder det till gödsel sen. Okej, okay, makes sense. Eller, no. Ja, men jag tror vi ska använda det för farmplotsen för att odla saker snabbare. Det verkar sån här, all right i den. Plocka alla blommor! Så vart hade vi alla vapen? Hur många blommor ska du ha? Aja! Aja! Jag ska ha alla blommor! Massa blommor! Så, okej. Okay. Cloth. Fragments. Yes, allihop. Holy fucking shit. Är det någon som slår på vårt hus? Hallå, cream. What the deuce? Sluta slå på vårt hus! Oh my god. Du är alltså inte en riktig lastbilschaffis. Du är under 30 och under 3 siffror i vikt. Ja, precis. Nästan under 2 siffror till och med, kanske. Jag hade ju varit en perfekt lastbilschaffis. Ja, precis. Försök inte ens ta ton på Truck Driver Song. Because you're a fraud! Dricker inte kaffe, vad är för fel på nej, dig? Nej, men det är ju... Nej, va fan! Och så är det kan du anfoga oss nu? Nej! Det här var det enda fräckaste då. Ingen snus heller. Men va fan! Vad har du för laster i livet egentligen? Hade du varit en snut så hade jag varit en sån här riktig kommissar som hade kommit in och bara give me your badge and your weapon! You're a disgrace to the core! to the force. Okej. Okay. Jag vet inte om vi kommer överleva det här, pojkar. Nej, jag tror inte jag heller. Men jag har i alla fall 4 skill points. Och jag är på väg hem med 3 miljarder bandage. Bra, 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 bra. Jag utökar lite med extra lådor. Jag har inte hunnit att dra iväg. Jag tänker göra det efter bladmoden. Mm. Just nu så har vi lite andra saker att tänka på här, men... ja, det börjar bli väldigt tajt om tid. Ja. Lite nu... väl tajt om tid, känner jag. Kall och i en aluminiumburk. Det finns faktiskt iskaffe. Nej, man snackar om monster. Han dricker tydligen monster. Ja, jag vet. Det är ju faktiskt jag också. Det är Gimlis jävla fel. Varför då? Jag tvingar dig aldrig till någonting. Ursäkta? Jag har aldrig tvingat dig till någonting. Ursäkta? Jag har aldrig tvingat dig till någonting. Ursäkta? Den hängde i luften va? Ja, ursäkta! Alltså, fan vet om vi kommer att överleva det här, pojkar. Det märks. Det är som man säger på engelska. It merks. Annars blir det en väldigt kort stream i alla fall. Igen. Oh. Så får vi se vad som händer nästa vecka. Där maten låg ligger den fortfarande. Men drycken har tagit till andra sidan, och innan någon går in och tittar på den och säger, ja men det är ju morötter och äpplen här, det är inte någonting du kan dricka. Inte än, det kommer sen, därför har jag dem där. Precis, 30-åringar innehåller kaffe. Här kommer fram snart och jag bara, jag kan dricka det här. Blä, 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 blä. Men jag får stanna med att du tror att det där hjälpte. Nej, ingenting att göra hjälper. Ditt jävla rövskänk. Det är ju faktiskt direkt roligt att du tror att det hjälper att du hugger sådär. Att jag kommer låta bli och säga så när jag kommer in. Det är sant. Då blir jag ännu mer sporrad då. Är det för att du måste ha någonting att säga till dem? Det är det som jag tror med dig. Ja. Ja, sa han. Blir tyst. Okej, first aid bandage. Just det, jag har ju sett att jag är fruktansvärt tråkig att titta på när jag spelar. Men kolla mitt gameplay istället. Mm.
Det var alltså min grej att säga att du är så rolig. Science. Okay. 30-åringar innehåller kaffe. Ja, du fan. Får inte jag mina 2 koppar kaffe varje dag där, då jävlar. Och då requirements not met. Jaha. Varför? Rank 2 is gained when you finish your last class. Blablabla. Okej. Okay. Spelar du det här spelet du? Ja, det gör jag. Jag funderar på varför jag inte kan ta nummer 3 i Physician. Du kanske inte har levlat upp. Jag har varit allt vatten. I lådan. Nej. Jag fick bita mig så jävla hårt i läppen. Nästan började blöda, kände jag. Och det visste han mycket väl. Det var därför jag tänkte, nu... Jag tänkte vad tyst han blev. Kom ihåg det, han är din vän, han är din vän, han är din vän. Where am I? Precis. Det är såna här fina, vad ska man säga? Alltså, bittra, du har ju bara tipsat mig om ett spel och det har jag spelat igenom. Och det är slut och värsta. Jag var lite frustrerad. Jag var lite frustrerad bara, lite lätt. Bita. Lite lätt. Bita. Ja, till att börja med, men det gick över sen. Det ligger också som stream för övrigt på våran kanal. Det kan man gå in och kolla på när jag spelar Octodad. Varsågod, får du 10 sådana. Oh. Va? Den här hitboxen var ju... What? Antingen så är min restream trasig eller så är det ingen som tittar på min stream. Ah. I'm so lonely! I'm so lonely! Ja, restreamen brukar aldrig funka. Bandage. Det är klart du hade kul då. Det stod mig lida. Jag hittade ett spel som är liknande. Som jag funderar på om vi ska försöka spela någon gång. Mm-hmm. Heter det typ Wobbly Life eller någonting? I am bread, eller I am toast. Ja, men det var ju det jag fick spela sen när jag avslutade och då det lite för fort. Nej, men Wobbly Life tror jag det heter. Kolla här, Vittra. Kolla här. Kolla vad jag har. Kolla vad jag har. Kolla vad jag har. Kolla vad jag har. Det är bra, Jocke, att titta på oss alla. Då är min restream helt trasig. Boom. Ja, boom. Va? Jaha, har du byggt boom? Men! Fan, ta er! Mutant, jävla... Jaha. What? Jag hade en mutant som moonwalka. Den sprängs ju inte. Vad är för jävla skitspel? Jaha! Jag kanske ska tända den först. Boom! Oh. Såg ni? Yay. Vilken explosion. Det var ljudet av en... det var... Läs Vittras kommentar. Du tänder den. Nej, jag ska försöka naturliga. Försöker återskapa min naturliga miljö, ja. Åh, kolla! Ett fetto som vill kasta bomben. Jag hade inte sett något snuskigt där, men jag håller mig. Kom igen! Boom! Vilken värdelös pipebomb. De är förvånansvärt bra mot mutanter. Asså? Ja. Okej. Okay. Löser du bort dem nu? På hard day. Det är inte klockan 8 än. Nej. Mm. Hallå. Hej.
Vart har vi våran bas då? Där är den! Fan vad nice. Åh shit, jag vill inte. Precis, jag testar inte. Jag testar och slösar inte. Ser hur den är. I call bullshit. Ja just det, vi har inte... Här är ditt altare. Titta vad vackert det är. Det är till och med en trappa upp till den. Titta vad vackert altare. Oj, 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 oj. Så vackert. Alla dyrkar vittra. Really? Så. Det är det värsta. Nu är en dag röd. Åh, oh, shit. Offret då? Var han inte där inne själv och visade upp det? Vilket offer? Du är ett jävla offer. Jag är ett offer. Jag är ett stort offer. Hjälp mig. There is no helping you. Mm. Jag går väl ut och plockar lite grönsaker då, så Mr. Kocken där kan ge oss lite mat också. För jag börjar bli hungrig igen. Är din karaktär någonting annat än hungrig eller? Nej. Jag märker detta. Det kan vi ju ha som frågesport om vi ska göra en quizkväll någon gång. Vem är mest hungrig i 7 days? Vem är det som äter och äter och aldrig mätt? Det blir mat åt det. När var Gimli mätt i 7 days sis? Jag är sparsam, okej? Okay? Nej. Jo, jag visste det. Det är ett bra ord för det sist va? Bullshit. Ah, det tar 2 minuter att crafta den här jävla grejen. Ah. Ja, ah, jag har gjort i alla fall 2 stycken first aid bandages. Det var det jag fick ihop av 20 aloe vera. Yes. Hej Tuttlisa. Godnatt Tuttlisa. Godnatt. Va? Det är du. Jag hade party zombie mot mig. Aha. Men fittja också. Fittja var det, ja. Yes. Man får ju inte svära. Ja, det hjälpte inte med shaken. Behövdes nog kanske lite mer. Mm. Jag ska lite småhungrig är jag också. Jag kanske går iväg och hämtar en kall pizzabit jag ligger i kylen och äta. Ja, också en pizzabit live. Faktiskt. Så du kan sitta och titta på när jag äter den live. Jag kan också ha en kall pizzabit på ugnen faktiskt. På ugnen? Ja, ovanpå ugnen. På plåten står den fortfarande. Ah. Mm. Vadå? Har du ätit min pizza? Nu kom rage-skritten, nu kom rage-skritten. Jag var tvungen att gå ut och kolla. Underbart. Ja, sånt här händer ju bara på våra kanal. What? Någon håller på att dö nu. Jag tror det är någon som håller på att döda någon annan här. Ja. Jag menar, man lämnar inte mat synlig när man bor ihop med en kvinna. Det är liksom dödsdömen en gång. Det är rookie mistakes alltså. Ja, det var en riktig rookie mistake. Att du inte gömde pizzaslicen. Nej, ja, jag vet. Varför la du den inte i backup-kylen? Backup-kylen? And that's your first mistake. Finns det en backup-kyl? Det är ju någonting man fixar innan kvinnan flyttar in hos en. Precis. Gärna den backup-kylen som har ett lås. Japp. Jag sprang in i sovrummet och hon gömde sig under täcket. Det finns en kvar! Det finns en kvar! Ja, det var det jag ropade. Vi hörde bara att det seriöst att du ljög om att inte ungen var hemma. Det lät verkligen som en unge. Ni hörde henne alltså? Ja.
Det är klart vi gjorde det. Underbart, underbart. Vart är vattnet? Jag är törstig. Ah, där var det, jag hittade. Och du bara hugger på mig att det är jag som gör så. Jag hatar er allihopa. Alla ska dö. Oj, nu har jag missat här. Jämt kyl, ingen dålig del. Nej, du kan ju ha den i galonerummet. Du lät faktiskt som en vildvittra på riktigt. Det var det. Det finns en till! Det finns en till! Underbart. Okay. Man går in så där. Du har varit på pizzabiten. Finns inte, finns inte. Och det blev en björn bakom basen typ. Oh shit. Okej, okay, jag kommer med min pilbåge. Okej. Okay. Ja, vänta lite innan du gör någonting här nu. Jag vill vara med från taket här. Ja, men jag måste öva upp min pilbågsskill. Golden is that you. Nej, då hade det varit att den finns inte någonstans. Vart är väderstreck? Sydöst. Ja, du ser den. Ah! Jag bröt på fint. Det är fucking hard night och vi håller på att dör och får bryta ben och grejer och björnar och herregud. Vart är den? Jag är i basen nu. Ja, gå till hårdbasen nu så. Ja, jag är i hårdbasen men jag ser den inte. Det är nog så kvinnor säger till godis. Från hårdbasen sen. Ja, det är åt igen. Häråt. Ser ingen björn. Oh, där, jag ser den här. Han spånar fram nu. Ja, vart är han? Kom till mig, kom till mig. Okej, okay. Vart är han? Där är han! Björn! Oh. Run away. 14 timmar att ta ett brutet ben. What? Yes. What? Jag har en cast om du vill ha en cast. Jag tog en sprint att du skulle bli bra. Det finns ett cast här i och för sig, men... Ja. Nej, det tar så lång tid, ja. Oh. Det är på riktigt nu, vet du. Okej. Cask gick från 14 timmar till 19 minuter. Tack. Ja. Men det är väl IRL-minuter det. Så det vill säga typ en tredjedels dygn. Hallå, björne. Oh, jävlar, hon har 1600 HP. Ja. Det är bra att ni liksom gjorde bra planering där. Ja, shit, spring! Låt inte han förstöra basen nu här innan. Spring! Ja. På hjärtklapp. Jag är säker. Låt den andra jävla totten springa omkring där. Nu ska vi se här. Lock door. Nej! Var snabba med. Nej! Släpp in mig! Släpp in mig! Jag skulle höra att dörren ännu mer. Eller hur är det också? Ja, han står ju bara där uppe. Jag vet. Jävla kärring. Åh, oh, ska bli flipa också. Airdrop också. Det var lite dumt att den kom nu. Ja, jag vet inte vart han kom eller. Jag får inte gå ut och titta. Det står en jävla nisse precis. Nej, det gör jag inte. Fuck, ramlar ner. Ja, men det gjorde jag med. Mitt har inte skadats, eller? Nej, jag ser inte vart fan när jag droppar det. Titta, björnen bara står här. Han är helt dum i huvudet. Kan bara gå fram och slå någon. Ja, gör det då. Okej, han rörde på sig. Famous last words. Nej! Jag kommer att bryta benet här innan vi har hard night. Alltså. Nej! Oh, hur ska du komma över? Spring! Hopp. Ah! Han kommer! Nej! Hej björnen! Björn,
Björnen sover inte nu när han har fått syn på Gimli. Här är jag, Björnen. Kom hit, ta mig. Kom och ta mig! Här är jag! Jävlar. Så du pratar med Sandra hemma nu. Åh shit, han kommer! Går det bra? Nej! Han är efter mig! Jag kommer dö! Ta ett pipebomb! Ett pipebomb! Ah! Du spelar mot huset då! Jag ska hjälpa dig! Ta han! Det verkar som han inte har häng över där. Oh, han tar ju ingen skada. Nej, typ inte. Kom hit då! Fan! Att jag kommer. Hur tar man sig in i den? Han är efter dig nu. Han är efter dig nu. Jag kommer slå honom. Södra sidan. 100 HP på ett slag. Fuck yeah. Kom igen. Oh shit. Kom igen. Okej. Spring. Hej. Här är jag. Okej. Kom då. Han är på väg upp på drappan där, jag ser honom. Kom då. Ah, fuck, han trillar ner. Han var och här kommer en zombie mitt i allt också. Fan vill du? Han är på väg upp igen. Jag ser, kom igen Björn. Kom då. Shit. Ah! Fan, sluta missa! Hitbox. Oh! Han är nere! Ja, slå honom! Okej, har vi att ta honom! Nej! Han är nere igen! Aj! Kärnan! Han är död! Nej! Slå inte, gör det. Nej, du får ta honom. Ta som istället. Nu har vi kött, pojkar. Sweet! I helped zombies. Ja, lite god hård här. Kom då. Kan vi ta ner en björn? Kan vi ta det här? När de brinner och har ramlat så är de inte döda. Okej. Ja. Skål då. Sticka tillbaka till huset och gör ordning mat här då. Yes. Det gick ju bra. Fan, vad är det? Den där björnen har fullt med att navigera mitt alter. Varför blir den så rädd, säger din flickvän. Därför att de slår hårt som fan. Det finns en... när man säger björnkram så är det lite vilseledande reklam. Ja. Om man säger så. Ah, fuck. Okej, förbered natten. Vad ska vi ha med oss? Jag vill inte. Nej, det här ser jag inte fram emot. Nej. Och klockan med mö. Ja. Okej. First aid kit. Här har du förresten 10 sterila bandage. Hajen. Ja, jag hör dig. Jag håller på att laga mat här så. Har du någonting i alla fall? Vi drar med oss lite painkillers, first aid bandages. Honung. Vi har en låda där borta, eller? Nej. Nej, okej. Ja. Just det, jag har ju massa jävla points som måste ta ut också. Fan.
flyttar man bara en grej. Och då flyttar bara en grej. Det ligger en stack med mat och jag vill ta en av dem. Högerklick är väl hälften. Och är det shift och högerklick kanske du tror en. Du tar okay. den, håller den och så högerklickar du så lägger du en. Ja, precis. Så kan man också göra. Okej, okay. Ät sig mätt. Är det någon som är snoss med knogarna så kan jag fixa fina handskar åt er här. Jag har ju blunt weapon, så pummelbit har jag väl. Det känns som att det borde vara med något eldvapen också där, för det kommer väl att... Jag har en pipe gun. Ta med en, den där shotgunen vi har där också. Mm. Du. Ah, det är mer blunt weapon, så jag behöver ut och döda zombies. Ja, kan du fixa på fina handskar så har jag pummel pit. Störan. Åh, vänta. Nej, jag måste hitta de här jävla skiten. Jag måste gå och hitta de här jävla juckaplänta. Annars kommer man inte kunna göra mat eller någonting. Mm. Fan nog. Det börjar bli mörkt. Ja. Järn och läder behöver jag ha. Jag har 16 läder med mig. Är det någon som har tagit alla fjädrar nu, eller? Nej. Där har vi järn. Hade du läder, sa du? Ja, 16 läder. Här var så god. Där har vi fjädrar. De är faktiskt jävligt bra de här, kan jag säga. Här kommer första. Varsågod. Stick. Och här har hajen en också. Vad kastas? Nogonmackar. De är grymt bra. Här har du lärdet igen, Gimli. Va? Ja, knuckle wraps. Thank you. Okej, du har inte tagit mig. Jag håller på att bygga lite pilar också. Ja, jag skulle göra det, men jag hittade fan... Vart fan? Jag hade ju fjädrar. Varför slängde du ut dem för? Ja, jag har 365 stycken här. Du kan få hälften. Ja, här. Varsågod. Ja, tack. Det tar 3 minuter att göra pilar. Det får gå. Så, jag ska bara äta upp mig och dricka upp mig så är vi fit for fight sen. Nu närmar det sig. Ja, jag vet. Åh, riktigt. Titta när jag pratar med. Du är aldrig förberedd för någonting, du Gimli, så dig pratar jag inte med. Ja, nej. jag har mer mat, så kan jag slänga in i matboxen om du vill. Jag vill ha vatten. Här har vi vatten. 2 vatten. Så är vi full. Så. Let's go! Ja, det är nästan så jag ska få göra det. Ja. Men i och för sig, är det fortfarande morgon eller? Det är fortfarande dag, men... Det bör väl snart bli natten, tror jag. Jag tror vi är på eftermiddagen. Mm. Fan, jag är gott. Jag gör så här, jag ska dra sätta på mig lite träd, så tar lite träd som är runt om oss så vi kan se lite mer. Ja, det kan vara en bra idé faktiskt. Jocke skriver ut på hagen, gör en Smeagol Arnold style. Det går inte. Nej. Det är fullt omöjligt. Det är 2 olika tekniker som inte går bra överens med varandra. Det är samma med screaming. Det går att göra growl,
deep growl, men det går inte att göra ljus growl samtidigt heller. Jävla skogsdjur vi var. Nästan. Nej, jag känner det. Jag kommer göra illa min hals när jag gör det. För Arnold behöver klämma till lite grann och Smigel dra till med spännbanden. Och då blir det bara att man har sönder spännbanden. Stämband. Ja, spännband. Ja, precis. Man vill ha spännband på sina stämband. Det är inte bara att skrika, fan, men det tog mig 3 år att få till den här jävla tekniken. Så jag inte spottar blod eller vet du det, bli hes i 700 år efteråt. Fy fan. Det är som folk tror när man spelar metal. Ja, men det är bara det skriker så här. Mm. Fråga mamma som skriker på sin unge och säger plocka upp efter dig och hör hur hon känner i halsen. För alla brukar vara här uppe typ som Arnold. Och skriker så här! Och då gör det ont i halsen. Ah, fuck. Okej, okay, jag kan inte hugga mer. Loa kan använda av den här. Eller förstör spännbanden, ja precis. Det kommer vara hajen 2021. Skriker man dåligt så förstör man spännbanden. Ah! Ja just det, Timber! Okej, okay, så. Sten. Sten. 3 healing bandage. Varsågod. Sten. Herrem. En till. Sten. Frisk. 2. Ja, är du med nu här sist så det inte blir det här att vi glömde bort att reparera medan Steve var igång här. Oh shit. Vad var det där för ljud? Det var oska. Jag kan inte reparera för om betongen eller cementen är borta. Okej. Okay. Ja, är det cobblestone för flagstone eller? Ja, nej, jag behöver sån här cementmix för att... Jo, men när man är flagstone eller cobblestone eller flagstone eller cobblestone man säger för att reparera flagstone. Ja, men det har jag 537. Jag har growlat en gång. Alla mammor har growlat en gång minst på sina barn. Kom upp hit när du har igen och plocka på det. Ja, jag är på yeah. Väg. Jag ligger kommer här igen och ska bestämma sig. Ja, jag undrar på om det försvann något nu. Jag tror jag plockade upp 2 Jar of Honey. Eller jag vet inte vad fan jag plockade upp någonting om man ska helt ärlig. 2 Jar of Honey och sen ska du ha 3 bandage. 3 first aid. First aid, den försvann i så fall. Den kanske Magnus tog då. Här har du 3 till. Jag har 2 pinkies. Den dispånade. Ja. Så man får nästan göra så att man får vara väldigt aktsam med... och kasta ut saker. Mm. Så ser jag, då har vi klubban där. Jag ska ha den där. Vi ska ha hagelbrakaren där. Laga den. Pipe bombs i värsta fall. Fall allt går jävlar. Jag ser dåligt också. När man reparerar saker så går man ner i level också. Mm, jag vet. Så den orange den är nu på 6. Men. Om jag har gått upp lite grann så kan jag göra en bättre bow kanske. Nu får ni fan vad jag sköta er. Det gör vi väl alltid. Ja men det gjorde ni inte sist. Vadå inte sist? Nej för att vi gör det så gott vi kunde. Men det var någon som inte reparerat så de fick ett hål. De kunde slå in den. Ja jo, men jag försökte väl. vi är så körda. Ja. Nej. Where is the trust? Det kommer gå göbra där grabbar, inga fara. Kommer det vara tufft att få spindlarna, bara så ni vet.
Haha! Det är ingen som har en fackla, där har vi inte. Kan vi inte stå här? Du, oj, det kommer ut. Det är alltså en glitch där vi hittar. Så det kan hända det att de flyger in där. Jag undrar om det går att hoppa inåt också. Nej, det gick inte. Aj. Nej, bryt inte benen nu. Nej då, det är lugnt, det är lugnt. Det är lutade blocks över, så det är därför. Jag kan förstå att det ömmar lite buffen när man bajsar ut en vattenmelon med citronhål. Ja, det gick visst. Haha! Nej då. Ah, shit. Det ska jag enkelt göra det, tack vare den här platen han la på, ovanpå här, men... All right. Mm, vi får se. Det ska bli intressant. Nu kommer det snart. Första pilen redo. Ladda om snusen. Ja, precis. Jag har ingen snus här! Jag måste ha vape. Ta vape. Jag har ingen vape. Jag är ensam i världen. Dra du vape. Ja, det där är... Jag tror man mätt fram att det är värre faktiskt att bli sparkad på pungen. Ah fan, hålla pilbågen spänd, dra stammarna. Syra får inte vinna argumentet. Och så ni skulle bara veta hur det känns när man föder barn. Och ni ska tycka att det här att bli sparkad på pungen är löjligt. Så vi kan säga så här att ni valde att bli gravida. Ni valde att bajsa ut en unge. Och ni visste precis hur det skulle kännas. Jag har nog aldrig i hela mitt liv bett om att få en spark på pungen. Så nej, pungspark, graviditet 1-0. Ja. Vart är hon då? Nej, köper inte. Nu är det blodrött. Fuck, vi skulle haft någon ljusanordning här, typ med facklåning här kanske. Kanske. Så. Oh, nice, tack. Jag vet inte om det var en klubba du hade på, speciellt på. Nej. Joink. Men, vad tar du den för? Fan. Har vi satt den mer på ett bättre ställe? Nu står du för nära, så därför inte kan jag satt ut den. Men det är störd att man inte får fram en kontur på den jävla skiten. Vad går du runt och suckar för? Kylan längst ner. Letar du efter pizzan nu? Nej, hon letar efter min snus. Jaha, jag skulle hon går runt och... Det kan betyda från allt ifrån att jag gillar inte det du får mig nu till. Jag har tråkigt. Och man vet aldrig vad det är. Åh, oh, shit. Nu är det mer rött. Åh, oh, shit. Ja, trevligt att rockas, grabbar. Ja. Det kan komma att gå åt helvete. Lugnet före stormen, verkligen är det här. Ja. Ja, vad händer om de bryter sig in? Är det varje man för sig själv, eller? Jag tror tyvärr det. Yes, check. I så fall kanske reträtt i något hus, för det är också något jag kommer ihåg. Går man in i ett hus och stänger dörren bakom sig, så har man lite tid att vinna för stamina och grejer. Ska man öppna och slå lite, så inte nästa rum stänga den dörren, etc. Yes. Och hoppas man inte låser in sig. Yes. Hur fan ser jag ut förresten? Vad fan har jag på mig? Det är du, jag ska låsa dörren här. Nej, jag ska inte låsa upp. För det är inte jag som har gjort dörren. Det är bara Magnus som ska låsa upp. Vi är fast. Okej, jag ska inte röra mer. Fråga Mande... fråga man de flesta tjejerna som var gravida. Man kan tänka sig att göra det igen. Svarar de flesta ja. Precis, precis. Inte ens för en öl. Dock har jag en rolig anekdot jag kan snabbt ta där. Jag hade festen hos mig och jag har precis sett på en Sverige-match där de förlorade. Festen var dödsdömd. Jag såg Krobin, min polare, sparka på pungen. Och han sa, gå fram till mig, sparka på pungen. Och ta inte tillbaka någonting, ta i allt vad du har. Han sparkade på pungen och jag låg i köket och kved i typ en halvtimme. Men festen räddades.
Det finns ett foto på Matti på Facebook där jag ligger hukad och har liksom ansiktet i mina händer och har så jävla ont. Så är det därför nu som jag aldrig har lyckats få någon tjej gravid. Oh, nu kommer de. Ah, shit. Åh, oh, shit. Ser de välsträck? Ja, de kommer direkt framför dig, ser jag. Där de. Ja, där du. Jag ser dem. Och snut med gång. Oh fuck. Ja, den till höger, den till höger. Reparera, reparera. What the fuck? Försöker! Jävlar vad många de är! Till snutjävel! Behöver stamina. Nej, jag kommer explodera, jag kommer explodera! Ah shit! Laga längst till vänster. Vad är det där? Vad är det där för ting? Jesus Christ. Det var tur att de är hagelbrakan nu. Yes, åh, oh, de är igenom! De är igenom! De är igenom, de är igenom! Få bort dem, få dem att sluta. Nej. Ah! Nästa hål. Ah, shit. Ah! Kom igen, Lador. Upp! Om någon gör en kabelstång, jag ser om jag kan sätta ut den. Ja, jag ska försöka. Hunden. Jag får ner. Yes, oh shit, vad är det där? Jesus Christ, upp snut också! Ah, han är igenom på nästa. Aj. Jävla hela, ont hela, nu. Hela. Åh, oh, zombier inne. Hon är nere. Yeah, she did. Okej, sista blocket. Skjut för glatta livet. Jävlar, de gör så ont. Åh, shit. Nu kommer gå på byggnaden helt och hållet, va? Ja, då kommer jag inte in till oss, så det är bra. Nej, de river resten nu. Yes, check. Hur lång tid är det kvar av zombienatten? Ja, det har precis börjat. Jag vet! My god! Okej. Okay. Vi skulle verkligen behövt något starkare, men då vet vi det nästa gång här. Oh shit! Gud! Oh my god! Han är död, okay. Han är död. Ja, oh, de är vid dörren, de är vid dörren. De springer runt. Stå, stäng dörren. Oh shit! Ah, de tar sig över. Ah! De är igenom. My god! Ah! Kör på det! Ah! Skydda för kung och fosterland! Ah! Ah, jag är inne! Okej. Han är död, han är död. Jag tar dem, kom hit. Jaga mig, kom igen. Här är jag. Kom då, kom ta mig. Snyggt. Här är jag! Kom och ta mig! Du skulle varit här kvar. Jag kommer upp igen. Jag slås jättebra nu. Kommer upp igen. Oh lord. Åh, så. Åh, shit. Jesus Christ! Jävlar vad många de är, seriöst!
Hej! Det är lugnt. Snyggt. Oh shit! Åh, gud! Fler stenar, bygg fler stenar! Precis. Bygg! Oh my god, jag är på vägen! Jag vill inte sätta ut dem för ni är i vägen. Sorry, jag backar. Det är zombies i vägen nu. Ajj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 j
Okej, jag tar ut igen. Oh my god! Kom hit, ta mig! Skynda! Nej! Oh my god! Fuck! Jag lever! Shit! Jesus Christ! Oh fuck! Aj! Hej Gimli, spring! Jag springer! Nej, jag tog upp en textflotten vi har fått! Vad är det där som springer så jävla läskigt? Vad är det här? Jag är säker. Det är ingen här. Holy crap. Nej, för de är på mig. Bra. Då kan jag hela min. Men spring inte efter mig då, jag jävla as! Shit, en hund! Kom då. Går det bra, Magnus? Jag är på väg tillbaka. Okej, du kan reparera basen nu, för nu är alla efter oss. Yes. Shit, flygfä! Really? What? Det också? Ja! Och en runner. Men nej. Jag vill vart inte är, den här. Vart är ens basen? Jag har 8 skill points. Shit. Shit. Vad är det där som springer? Hej kocken! Mot norr! Norr, okej. Han har barn! Det är hundar och skit! Shit! Kocken är bara lugn för han får inte skrika för att han har barn hemma. Okej. Fågeljävel. Stycka dig ska jag göra. Aj! Jävla hundjävel. Åh. Bygger en till så kan jag komma upp för stegen och upp i basen där. Varför är det lugn musik för? Jesus Christ. Gud. Okej. Tjena grabbar! My lord. Jävla hundjävel. Oh fuck! Shit, jag har bara 2 skott kvar, 3 skott kvar. Make them count! Missade bägge skotten. Klart du gjorde. Shit jävlar. Aj. Jesus. Fuck. Det är du stört. Fuck, det gick inte. Fan, dö med dig. Ja. Är du här bort? Nej, vart fan är du? Vad fan gör ni? Då blir det som... shit. Där kom Oskar igen, ja. Jag kom hit då, jävla gamjävel. Det är mycket... Jag lever fan fortfarande, hur? Ja, samma här. Hur går det här ihop? Shit! Spring bara, spring! Jag pilar här. De har spräckt min skalle. Fuck! Jag har slut på stamina snart. Går det bra uppe vid basen, Magnus? Nej. Nej, det gör det inte. Hej!
Dö! Oh, jag blöder. Ah, shit. Ah, hund är inne. Aj, nej, fuck. Nej! Ett HP kvar! Jag lever! Ah, fuck. Ah, fuck. Man, hitbox! Man, hitbox! De är efter mig nu. Ja, de är efter mig också. Holy fuck. Ah, shit. Hur fan ska man... Ah, shit! Jävlar vad många de var. Hur man ska klara det här? Bra fråga. Ja. Som sagt, det här är lite annorlunda än vad jag kört tidigare. Okej, okay, jag dog. Min Google-assistent pratar precis med mig. Den säger, try saying, play relaxing music. Jag har en radiated disturbed. Oh. Vad i helvete är det där? Åh, herregud. Nej, låt mig inte dö, låt mig inte dö, låt mig inte dö. Låt mig inte dö, låt mig inte dö, låt mig inte dö. Ooh, nej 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 nej. Ooh. Ooh, hur fan lever jag? Det frågar jag mig också hur jag lever. Vad är det där för pratande jävla mögsoffer? Jävlar. Hej, det är morgon! Är det verkligen en tröst? Vi behöver bara döda alla zombies nu, okej? Okay? Jag har liksom någon jävla zombie som springer efter mig med ansiktsmask som typ pratar med mig. Men, jag tror att nu är de lugna, tror jag. Jag tror de inte springer längre. Förutom den här specialzombie jag har på mig. Oh, fuck. En till. Lyckligt! Fuck, knackel knackel för natt. Ah, det gjorde ont när jag slog mig också. Mitt med ett jävla med här. Oh, shit. Det var de streamens första äggen, ja. Så här har det inte varit på länge när vi har spelat det här spelet. Ja! Jag fick det, ditt jävla blygläpp! Dö med dig! Dö! Ah, shit, fuck! Så... Han nådde mig. Det var skit. Men det... Jag kommer. Jesus! Nej, det här Darkness Fall var fan inte att skoja med. På riktigt. Helvetes satan.
satan i gatan. Plocka blommor. Han kommer till dig, kocken. Vad då var han? Oh. Oh. Det är bara hajen som jag tar ut. Ja, dog kocken för det där. Ja. Stay down! Tror det var det sista. Jesus Christ. Hur? Hur ska vi ta andra här då? Jag är ner på 31 i HP. Hur ser egentligen basen ut? Den är... totalförstörd. Yes. Vi får göra en killing corridor. Tror det var. Och så gjorde vi bort oss att ingen var engineer heller. Det var nog det som förstörde också. Vi har klasser som inte riktigt hjälper oss hela vägen ut. Ja. Men alltså, min survivalist, den går ju i princip ut på att bygga miner och explosives. Oh, tack så mycket, tack så mycket. Det här jävlar i Gud i London, säger jag bara. Ja, det här var exceptionellt drygt. Ja, yeah. Så kör vi från början igen nästa gång, eller? Robotic sledge! Jag har en robotic sledge sen. Det kommer hjälpa oss som fan sen vid Killing Corridor också. Ja, nice. Och jag kan bygga en massa miner och lägga ut i början. Nedanför. Ja. Ja, det är nog väldigt bra. Men jag tror att Killing Corridor är det som gäller faktiskt. Mm. Ja. Även om man inte vill köra lite halvcheese så är vi illa tvungna. Mm. För i den här modden, ja. Ja. Men då är frågan, funkar den ens? Vadå då? Det läskigaste är ju som så här nu att jag drog med hagelbrakan. Det vet vi alla om. Jag hade ju också med 150 skott. Mm. De är slut. Oj. Det kommer antagligen vara så här framöver. Just i den här modden har känsla av. Yes. Ja, den här är ingen cakewalk. Och det såg ju ni som... tittade att det här var inte bara. Nej. Oh, det var väl bara, herregud. Det var inga problem. Och då ska vi tillägga att det var första Blood Moon. Ja. De kommer bli värre. Jag kan göra blunderbuss ammo. Jag behöver bara en jävla massa gunpowder. Det finns ju vapenladdare där. Kol och nitrat. Jag känner mig lika förstörd som när jag körde hela FPS-spelet nu under helgen med andra polare här. Fan. Ja, det här tog hårt på en. Alltså. Mm. Men ja, jag får ju börja bygga en killing corridor. Yes. Åh, herregud. Ja, och jag vet inte om den funkar längre. Det får vi se. Jag tror inte den gör det. Jag får att de fixar det i alla fall 19. Oh. Vad fan är det här? Keycard? Used for unlocking doors. Keycard green. Ja, det är en del av storyn tror jag. Det finns hemliga militärbaser gömda. Vad fan? Oh. Där man då ska utforska vad fan det var som hände. Aha. Mm. Ja, jag har i alla fall 10 skill points. Ja, jag sa också att man ska hålla på sig en del. Jag har 9. Oh my lord. Gud, jag kan inte släppa det här. Herregud. Nej. Nej, det här var tufft. Ooh, demolitions expert, you make things go boom in a big way. Increase damage 50%. Jag ska börja crafta miner. Ja. Ja, det är allting som tar i början där. Mm. Och sen tror jag att vi har massor, nu har vi i alla fall en, har vi en till robotic sledge.
så är det bra också för att sinka ner. För det, allting handlar om att vi vet ju om att det går liksom inte att döda dem nu som man kunde gjort tidigare. Utan nu handlar det om att sinka dem så mycket så vi vinner tid så att vi sen kan döda dem. Ja. Men då gäller det alltså bara, nu är det bara loota hus, skaffa material så in i helvete och hoppas vi springer på en full workbench och en cementmixer. Yes. Jag behöver papper och gunpowder till blandbas ammo om vi har massvis med sånt. Nej, jag kan inte dränka dem. Varför kan du inte dränka dem för? Det läskigaste är att de simmar inte under vatten, de springer under vatten. Mm. Ja. Det finns inte att... lava tyvärr. Nej, det hade varit jävligt nice annars. Oh, ja. Och då säger jag, vi kan ju sätta braser som brinner, men det tar typ så här 5 i HP per 10 sekund. Och brinner de och kommer mot den så brinner man själv. Nu har ju jag en ability som heter Lucky Looter. Vi kanske ska börja använda just den. Så att när ni hittar ett skatterum så låter ni mig loota det. Yes. Det är 10% bättre saker, eller mer saker och bättre saker. Yes. Det är en sån class skill på scavenger. The Lucky Looter, you are on the roll and dice and the dice are loaded. Adds 100% to loot bonus. Increases amounts of gems found by 10%. Nu har du på Lucky Goggles då? Nej, det också. Det kan du få mig ett par, för jag har ett par. Jo, det har jag. Jag har Lucky Goggles på mig. Okej, okay, bra. Så då har vi rätt mycket större chans att få bra grejer. Plus att, shit, jag är radiated. Oh fuck, hur gör man för att få bort det då? Gå in i medicinskåpet och kika. Ah shit, mini hård hemma. Jag tror inte närheten. Passade nog. What? 2 spindlar i huset jag vill in i. Nej. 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 Ah, fuck, jävla hitbox. Ja, den kan vara lite dålig, man. Stå till! Ägg! Dö med dig, spindeljävel. Pressure plates, nej. Däremot så ska han fundera på hur han ska bygga sin killing corridor. Emellan att jag springer runt och lotar allting som de andra hittar. Åh nej! Spindel! Gud! Sorry, fortsätt. Det är väl det som är planen. Jag vill. Om jag försöker att hitta motsatsen till orgasm så har jag precis hittat den. Oh my fucking god. Ja, jag tror det där var startsignalen för att avsluta kvällen faktiskt. Yes. Tack för att ni tittade. Ja, tack för att ni tittade och likea våra videos. Lägg gärna kommentarer på dem och följ oss på YouTube om ni inte gör det. För vi behöver komma upp i algoritmen. Så tack för att ni kollade. Ha en bra kväll. Hej. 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 Stop streaming.